Det är bara läs för att ha nåt att prata om. Nu är vi igång och nu är det måndag. Minsan alltså. Minsan måndag. Ja. Fantastiskt. Inte ett öga i torrt. Nej. Oj, oj, oj. oj, oj, Det händer ingenting någonstans överallt. Nej, lugn och stilla helg och synsam ja. måndagmorgon. Ja, precis. Ja. ja, nej, men vi kan väl börja med dagens datum nummer 14, alltså den 14 oktober. 2024. Det är en ny vecka. Mm. Den kommer bli mer händelserik än förra veckan, även om det verkar konstigt. Men det är nog lite så ändå alltså. Lite. Ja. Mm. Ja, det är nog det. Ja Och eh, måndagar plägar innehålla ett Ja Ja det är ett kulturevenemang numera ja. Så är det fan med. Ja. Det är så gammalt Ja men exakt alltså. det, det, det är lite sådär konstigt egentligen att hur det har blivit med allting. Men det känns som att det ändå var meningen alltså Men hur som haver kära vänner Det är ny vecka Det är måndag och det är dags för ett ja, yeah. <laughs> Stora cirklar där, gjorde jag. Mm. Ja, och Det handlar om rörelseomfång. Dagens Nyheter har nämligen tagit fasta på det här med och, och till och med konstaterat att man blir äldre om man har rörlighet i musklerna. Ja. Ja, jag vet inte. Alltså, om musklerna fungerar så är det bättre än om de inte fungerar. Alltså, viktigast, var viktigast var konditionen tydligen. Ja, men om förutsättningen för konditionen är musklerna. Så jag, jag vet inte riktigt. Ja. Du kan ha hur mycket kondition du vill. ju <laughs> musklerna fungerar så liksom, liksom, liksom. Ja. Det är ju andra i alla fall ja Men Det är ju lite konstigt det där. Mm. Faktiskt, det är lite speciellt helt enkelt. Och vi öppnar som vanligt med att tacka för ert... ...er benägna medverkan i det här folkbildningsprojektet. Mm. Det är avgörande, skulle jag vilja påstå, inte minst för det här landet. Inte minst för det här landet. Och, och dagen... Tyvärr så kan vi ju sluta oss till skarorna som tycker det var... Tragiskt och tråkigt helt enkelt att beklaga. Lasse Wikmans sa det hädangång där. Jag såg det. Ja, så är det med det. Och, eh, vidare vill vi naturligtvis som alltid tacka för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni Hakar på telegramtjänsten. Det är oerhört viktiga delar det också. Det ska man inte underskatta i dagens läge alltså. Det är 80 procent av det moderna kriget. Är vad det, är. det ska man inte underskatta. Nej, nej, precis. Ja, Amanda Sokolnicki. Åkesson som förebild i kampen mot judehat. Vilket skämt. Ja, jag vet inte. Äh, egentligen vad jag ska säga om det där. Riktigt, men jag tänkte vi kunde väl ja, diskutera det lite kanske och se om vi... Du vet ganska jävla mycket vad du kan <laughs> säga <laughs> Vi kan ju börja med då och definiera de jävla termerna. Ja, jag, börj jag börjat med det faktiskt. Vad är, vad är egentligen judar, semiter, eh, sionister och såna här grejer. Och... Så... Innan vi har rätt ut det så är det ingen idé överhuvudtaget att prata om de här sakerna. Nej det är ju det. Då är det bara. Ja precis det är ju jättekonstigt. Och, och ingen verkar inom etablissemanget och media och grejer vilka verkar ta tag i det där. Nej det konstigt Nej. alltså de bara säger en massa ja. saker alltså. Ja och det är mycket hat. Ja. Och sen har alltså, det emot dem så är det ännu mer hat. Och hon och, och då och busken där alltså. Jag vet inte. Hon valsar ju runt där i idf tröjan nere i Israel. Ja, ja. Ja, ja. Men, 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 men de är väl sionister de där då? Som jag tolkar det. Jag har inte förstått det. Ja. Kan man vara sionist och inte vara jude? Måste man vara jude om man är sionist? Nix, det har Baj gjort klart för länge, länge sedan. Må, Måste man... Ja... Judar, de behöver inte vara zionister, i alla fall förstått på de religiösa. Och, och de, är, de är väl judar i alla fall? Det är inte de som har minst rätt att kalla sig för judar om man nu ska springa runt och kalla sig för något annat än människa. Nej, men det verkar konstigt. Det verkar liksom inte... Och, och semiter, eller finns det judar som inte är semiter? Ja, nu är juden då med religion, så ja... <laughs> men finns det inte i Nordafrika där någonstans? Finns det inte... Eller i ja, Etiopien kanske? En är den äldre delen av judismen. Ja. Judaismen. Ja, men det är väl konstigt det där, att det liksom inte verkar vara någon, någon klar rågång. Det verkar på något vis som man har exploaterat det här begrepp, de här begreppen med, med några bestämda syften. Ungefär som alla andra religioner. skulle man säga De gick inte, de gick inte klart från det, Helt enkelt verkar det som. Det verkar, det verkar precis, vara precis som att det är samma bakomliggande intressen i det här igen. Alltså. Det Verkar på något sätt vara materiell egennytta i botten på det här. Ja det verkar ju vara det och det verkar vara samma gamla vanliga gäng som ligger bakom skapandet av staten Israel också. Ja. Och Det finns nog bara människor och beteenden. Trots Inte allt. Inte människor alltså. och judar och beteenden eller människor nej, och judar nej, nej. och beteenden. Utan, och det var, det, det kan vi när vi ändå är här då, så i, i början då för länge, länge sedan så där, i början på 2000-talet så hade jag ju massa, eh, ja vad ska man säga, i valet 2006 hade jag lite olika uppfattning som etablissemanget som vanligt och jag klargjorde ganska tydligt hur jag såg på de här sakerna, de fick stänga sossarnas val, vallogg och se, sen drevs då LOs valblogg av en Ingmar Erik Ludvig eller EL som han förkortar och Ingmar EL Göransson som när en kompis som hade dykt på då, någonstans i, vad var det Linghem? Ja, det är uppåt Norrköpingstrakten. Jaha, ja. och, och han var en sån där, han var tidig och dra det här kortet att jag var en typisk antisemit. Jag vet inte var han fick det ifrån ens alltså, men ja, i alla fall och, och, och där fick jag bli helt enkelt kategoriserad och klar. Mm. Och när jag skulle hålla då, men det här var ändå fram till 2014 kanske det var så, så skulle jag hålla ett föredrag om tid och pengar. Och, och, och det där satte Expo mm. ja, i Tranemo för Vänsterpartiet. Och, och det skulle jag gå på, och, tänkte jag. Ja, tro det eller ej alltså, Expo hörde av sig till Vänsterpartiet och sa att det, det där går inte. Och, och Det här är en förintelseförnekare och, och vad hade jag blivit då också? Mm. Och då börjar jag verkligen fundera på vad fan är för jävla skit? Ja. Faktiskt. Ja. Ja. Några månader senare, i faktiskt ganska exakt tio år sedan, snart november 2014, då blev det en föreläsning. Ja precis. Åkesson tid, och han vet mycket om Judehag men inte på det sätt som Ebba Bush påstår då. Och det vet benten hur då? Ja, jag vet inte faktiskt. Redan men. det är som man liksom... Ja. Ja. Vänsterpartiet har gigantiska problem med antisemitism på ett sätt som är ganska obehaglig, tycker Jimmy Åkesson. Men hans egna kamrater, nej, vi har inget sånt problem i vårt parti Förklarar han i SVTs partiledardebatt på söndagkvällen. På, på ett sätt som är obehagligt. Då finns det alls antisemitism som inte är obehagligt. Jag vet det inte. Ja, jag ska att det, det här är ju så dumt så jag ska vara tyst. tyst. Ja, det är ganska obehagligt. Kanske mycket obehagligt eller lite som man åsyftar. Jag vet inte. Och vem avgör det på vilken grund då? Jag vet inte. Det här, är, det här är diffust. Mm, märkligt du. Mm. Ja. Man kan säga så här som exponent för svensk lynnesart så kan vi väl säga att den svenska befolkningen har i alla fall haft en ledning som de har förtjänat. Ja, ja. Och ja, på söndagskvällarna. Vi är dessutom det mest Israelvänliga partiet, men Israel är väl inte samma sak som... Alltså... Nu, nu. <laughs> Nej, men nu, nu, nu är det väl inte... Vi är det mest Israelvänliga. Ja. Är man, man Israelvänligast, då då? det mest Israelvänliga då, då, är det per definition då att man inte är det här begreppet antisemit som för övrigt ja, stöptes av en Wilhelm Marr som var ingift i Deutsche Bank, kanske man ska minnas också. Mm. Mm, finns lite på bloggen om det här faktiskt. Ha? En följetong genom åren. Ja. Han lägger till det i alla fall men glömmer att nämna att Israel varit tydliga med att de överhuvudtaget inte vill ha kontakt med SD. Ett parti grundat av vit makt, men imponerar inte. och, och Det förstår jag inte riktigt ändå, alltså, för de har ju det gemensamt att ingen av dem kritiserar den djupa staten, allra minst Benjamin Netanyahu skulle jag vilja påstå. <laughs> Eller kanske mest skulle man också kunna säga. Han står inte högt upp på deras men han, han, han säger ju bara såna tokiga saker som att Israel har de aldrig bestämt någonting själva någonsin. Alltså. Mm. Nej, det har alltid djupa staten gjort. Ja. Det skulle, det skulle jag aldrig Jimmy säga i alla fall. Nej. Det skulle han faktiskt, Nej, skulle han faktiskt inte. I, I Sverige har... Ja. Men däremot kan jag tänker mig att Jimpan skulle kunna göra som Bibbe har gjort där nere med Israel eller göra landet omöjligt i resten av världen. Ja, ja. Det kan, jag tänka det kan man ju tänka ja, sig. Ja. Ja. ja, det är ju konstigt. Och, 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 ja. Antisemitismen kanske förekom i Sverige även före massinvandringen funderar han. Och mycket riktigt, den närodlade varianten frodades rent av fint i det parti som Jimmie Åkesson gick med i bara sju år efter det att det startades eh, av nazister och fascister. Partiets egen vitbok erkänner detta men självvillarna som det låtsas om där... Ja. Men, men, ja, jag vet ju inte. om jag ska vara ärlig så är jag inte säker på att det är så många som har så väldigt mycket emot de här religiösa judarna. Men har de aldrig stört. Nej jag har aldrig riktigt förstått det där som sagt och jag har ju anfört att det, jag, jag tycker det här är konstigt på alla och, och den historia man inte får ifrågasätta sen ska man kanske inte hålla för huggen i sten heller om man inte får ifrågasätta den. Det jag, alltid... jag var ju jag en del i risar där med, med, med båt i början på 80-talet så en sak är säker, de här religiösa ljudna, det var de besvärade mig aldrig någonsin. Jag var det var många mm. sorters människor som gjorde det. Ja. Vad var det gott och ont? Ja det, det där är ju konstigt alltså. Ebba Bush tycker att andra ska ta lärdom av SDs storartade arbete mot antisemitism. Det vet inte jag om jag tycker det var så eh, bra tyckt liksom sådär. Och för jag vet inte riktigt vad det är för något arbete och vad det i så fall skulle innebära. Och om inte den här antisemitismen används främst som Expo gjorde mot mig. Du menar som ett stigmatiseringsbegrepp? Ja, lite så. För att karaktärsmörda folk? Ja. För det här är ju lite lustigt. Men det här är lite lustigt. och Det är just med såna här konstiga ord. Med antisemit. Det är väldigt många människor som frågar om antisemit. De har svårt att förklara vad det är. Men de vet fan att det är dåligt och de vet att det är människa som antisemiter behöver man lyssna på. Men, ja, men de vill inte att han inte säger för något. Ja men, säger, så. ja, men då säger de så här alltså. Då, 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 alltså, schablongrejen är ju så här. Ja, men det är judehat. Okej, mm. för det första, alltså, nu ska vi vara överens om en sak här nu. Vilka, ja, vilka känslor det kan, kan det. någon uppleva? Vilka är det liksom? <laughs> <laughs> <haha>. och, och, och det är inte möjligt att de här människorna som slä, svänger som en sån här grej särskilt ofta kommer till slutsatsen att det bara är de egna. Mm. Utan de man... men jag menar att de är nu som, som Jag menar människor i allmänhet så Rent generellt. Ja! Bredare det... befolkningen. Ja, men... de, de, de kan inte riktigt förklara vad en antisemit innebär. Vad, vad det är för något. Jo men, djur, ja, men de det har... Men det dåligt. Dåligt. Ja det Jag har frågat en jävla massa människor. De har hört dem men de kan inte riktigt säga vad det är. Ja. Och vad säger Åkessons Tidö-kollegor Ingenting förstås. Förutom Eva Bors då som tycker att andra ska dra lärdom av stora storartade arbete då. Hon kallade honom nyligen rent av för en utmärkt rådgivare som säkert kan vara till god hjälp för Magdalena Andersson när det gäller att rensa ut och markera när människor faktiskt behöver lämna ett parti. Ja, men hur många såna här, ja det finns ju säkert en och annan kvar i Sverigedemokraterna, det säger jag inget om, som sväljer den här judekonspirationsteorin med hull och hår. Det gör det. Vi, vi andra lite mer normalt spantade, vi förstår ju någonstans att det här är nog en kuliss som har använts för att undvika att man ska sprida förståelse för hur exempelvis det valutafinansiella systemet fungerar. Det är matematik, eller aritmetik som ligger till grund för det här med räntekomponentens närvaro. Det har inte så mycket med någon religion att göra faktiskt. Mindre än man mm. tror ofta. Ja, det är hela mammans religion? Ja, kanske alltså. Ja och, och när man behöver lämna ett parti. Ja men det är ju bra om man kan ha många anledningar att folk inte får vara med i partier. Då behöver man ju inte oroa sig för att det blir någonting annat än vad det ska bli då. Ja. Ja, ja. så låt oss titta närmare på det arbete som sägs ha gjorts. Ska det väl vara. Att judar leder i Sverige är inget problem. Så länge de är få har Richard Jomshoff slagit fast. På valvakan efter riksdagsvalet utropades det helgseger. En uppenbar referens till helg. Ja, ja, ja. Det vill säga svenska för Sieg Kvinnan som gjorde det har också kallats Anne Frank. Hon har kallat Anne Frank för kåtheten själv. Ja. Oskar Oscar Sjöstedt? som nu styr partiets budgetförhandlingar fångades på film när han förtjust skrattar åt sin egen berättelse om kollegor som sparkat på djurkadaver och kallar dem för dioden. Björn Söder tycker å sin sida inte att judar kan vara svenskar. Jo, alltså, jag fattar inte vad eller landstillhörighet och med religion, ja. och med. Nej det, det här är ju jättekonstigt är inte. Inte... Alltså, har man inte... Det verkar, det verkar ihopblandat på något sätt. Ja, kanske... ja men lite grann som att det var tanken. Nästan. Ja. Det är ju antingen det eller så har det blivit så här slump. Ja det måste vara det ena eller andra helt enkelt. Mm. Ja. Så hur har den store rådgivaren Åkesson reagerat på detta? Han som nu uppgifts kunna visa andra vägen. Jo han har fått tjusigare jobb inom Sverigedemokraterna efter sina uttalanden med ett undantag. Och hon har fått flytta in till partiet i riksdagen. Och detta vill Ebba Bush att andra ska lära sig av för svenska judars skull. Ja. Jag vet inte. Är det okej att kapa en religion på det här sättet? Det tycker inte jag. Nej, jag tycker det är taskigt gjort. Alltså den religionen blir ju politiserad av, eller med vilja eller ovilja, det vet inte jag. Ja, jag tycker det där är lite tokigt alltså. Det kanske är dags att det klarar ut sig. Det är hög tid för det faktiskt. Och vi tar lite Schulman, men han kommer på slutet annars kan man ju säga att det är lite hej kommer och hjälp. Ja, men ta bara slutet då. Nej då blir det inget roligt. Det blir inte okay. så roligt ändå men i alla fall. Ja, jag får utslag i öronen. Ja, ja, och han gick på ett av de stora varuhusen i Stockholm med sin son och hörde plötsligt julmusik i fjärran. De följde judar bjällror och lätta symboler och någon sjöng att the weather outside is frightful och plötsligt stod jag framför en gigantisk julavdelning där allt var rött och silver och granar glänste, kulor på väggarna och, och, och på väggarna hängde kransar och det gran och tall. Det, där stod en stor röd postlåda på ett skrivbord och min son drog mig i byxledningen och han ville skriva önskelista till tomten eh, och det blev inte bra alltså. Och han reagerade instinktivt och fick panik. Eh, ja, ja. och, och jag tänkte väl som de flesta andra, nej, jag vill inte medverka till det här. Jag tänker inte börja fira jul i början av oktober och jag drog barnet mot hissarna och bort från glittret och musiken. när the fire is so delightful, hördes bara avlägset nu. Och jag tryckte in en gråtande ungen i hissen och ja, jag säger ju det, det blev inte bra. Det var först senare på kvällen som jag ångrar mig och det var när jag scrollade genom nyhetssajterna. Valet i USA som är syrelös väntan. Swing State som tippar åt ena och andra hållet. Men det känns som att det är dåliga mätverktyg för att skapa pendlingen. Alla har redan bestämt sig, att Vänta på att det ska ta slut. Kriget i Mellanöstern och känslan av total avtrubbning. När Ryssland invaderar Ukraina satt alla som på nålar men den dagliga rapporteringen i Mellanöstern är, ing är ingenting att göra. Eh, ja. Vägen är redan vald, vi tiger, vi följer med ända till katastrofen. Och I USA blåser en orkan in över östkusten. Östgust Jag ser en väderman som faller i gråt och blir berörd och några snabba inre bilder av hur det kan se ut och om det händer i Stockholm om hur det kanske en dag kommer att se ut när körsbärsräden lyfter från Kungsträdgården och Léns tak ramlar ner på Klarbergsgatan. Vad spelar det för roll om det är oktober? Det är ju nu vi behöver tröstan. Jag scrollar och läser. Det finns ingenting att glädjas över. Ingen är glad. Inte ens Nobelpristagaren Han Kang. När hon fått beskedet om att hon tilldelats priset vill hon inte fira. Hon tar en kopp med sin son. Hon ställer sig in presskonferenser och intervjuer och hänvisar till världsläget. Det är inte rätt tid att glädjas åt någonting. Ja, det är en mörk och regnig torsdag i och oktober. Och till slut känner jag tyngden av allt. Känner en plötslig hopplöshet över alltings skit. Och Då kommer den tillbaka för mitt inre, julmusiken, som jag hörde ett par timmar tidigare. Tänk att bara släppa taget, låta sig hypnotiseras av kulorna som glittrar i granen. Vad spelar det för roll om det är oktober? Det är ju nu vi behöver trösten. Senare på kvällen går jag ner till affären, köper en julmust och bjuder barnen på. Och Drycken skummar sådär tjockt som bara julmust kan göra. Och vi sitter tysta vid köksbordet och känner smaken av jul. Och Jag tänker att det är inte är så dumt ändå. Kanske är detta rätt väg? Ja, och gå. Att låta julen komma tidigt och sluta sent. Låt oss fira en evig jul. En julstjärnan får hänga i fönstret året om. Kanske är det så vi överlever. Ja, kanske det. Man vet ju inte. Eller också får man göra på något annat sätt. Och kanske sätta sig in i omvärldens belägenhet och förstå för att Ja, skapa Acceptera hur verkligheten är och agera därefter. Ja men lite så va. Det är ingen rolig nej, nej. ...praktik faktiskt. Ja det kan ju mm. vara bra. Mm. Och vet du vad, vad som händer i, i kölvattnet på det här med Olof K? Ja då blir det möjligtvis olagligt De... att läsa i Colombia. Ja alltså det verkar konstigt att Olof K som förvaltar då typ 200 miljarder dollar då, eller har tillgång till har i alla fall, så påstår han då. Av, mm. Och, och, och det, här... det är faktiskt inte helt omöjligt att det ligger Nej ja. det är absolut inte omöjligt, att säga, inte. Mm. Men, men det här kan nog inte i alla fall ses som så särskilt enbart positivt för varumärket i alla fall. Mm. Och det här måste man ju säga, det är väldigt tursamt att man kom på det här just nu alltså. Mm. Och det ska inte vara positivt för många men vi ska väl inte glorifiera brottslingar och mördare? Och... Äh. Nej. Äh. Inte, inte ens i det här systemet. Det, det borde väl vara så att, att det som ska premieras då Det måste ju vara någonting som har med information att göra. Vad sägs som upplysning? Det tycker jag verkar bättre. Det vill säga en upplyst en och medveten befolkning som målsättning för samhällsutvecklingen? Det låter ju faktiskt som det skulle kunna bygga ett hållbart samhälle till och med. Till och med det är jag. ja. Mm. ja kanske det Det enda. låter som det vore enda som kanske ja, det. Ja, precis. Alltså. Ja, faktiskt. Alternativen är begränsade. Ja, i Colombia kan i alla fall då MLR-tid snart bli förbjudet att bära och sälja kläder som för härliga dömda brottslingar. Landet där drogbaronen Pablo Escobar ofta syns på t-shirts och kepsar. Försöker nu få ett slut på en maffialiknande kultur. Ja, I turistområdet över, turistområdena över hela Colombia, särskilt på och Medellin, är det vanligt att hitta souvenirer eller produkter med drogbaronen Pablo Escobar och hans bild. Tryggt. Han var ledare för den ökända kartellen och är ett affischnamn och Olof eh, ja, kontrollerar varumärket helt enkelt. Pablo Escobar som dog 93 var ledare för medicinkartellen och en av världens mest ökända brottslingar. Olof han föddes samma år faktiskt lustigt nog. Det gjorde han. Det gjorde han. Men de som säljer. Pablos lik också? Ja, det gjorde de också för att ta DNA på det. Ja. Ja. Men, men de som säljer eller innehar sådana här föremål som hänvisar till kriminella kan komma och straffas om ett nyligen inlämnat lagförslag till representanthuset godkänns. Då kan man väl säga så här att... Ja, för att det där överhuvudtaget inte ska liksom... Jag vet inte... Vad man ska göra då. Mm. Han ska nog inte använda varumärket så mycket, det verkar ju dumt. Mm. Det ska nog begravas på sätt och vis. Ja, precis. Det är inte glömmas alltså, men det ska, nog, ja. det ska nog inte användas i kommersiella syften. Nej, nej, man... nej det verkar vara klarlagt i alla fall. Mm. En av de som ligger bakom förslaget är Juan Sebastian Gomez som representerar det nya liberala partiet. Målet är att stoppa hyllningen av brott eftersom det innebär att man framhåller en mörk individ som har lämnat mycket smärtsamma minnen i landets historia. Vi är förvånade över att se hur artiklar med hans bild säljs som det vore en förebild, säger han till Svenska Dagbladet. Hans parti är inte med i den vänsterkoalition som styr Colombia där president Gustavo Petro är president, men förslaget om att straffa de som innehar eller sprider föremål som hänvisar till kriminella har brett stöd och väntas gå igenom. Ja, kan påverka tv-serier. Juan Sebastian Gomez menar att det inte bara handlar om straff. Projektets huvudsakliga mål är att skapa en reflektion som nation. I Tyskland kan du inte gå ut på gatan med en t-shirt med Hitler eller Hakors på. Och I Chile kan du, skulle ingen komma på tanken att tillverka t-shirts med Pinochet-spill. Varför händer det då i Colombia? Ja, hur kan det komma sig? alltså? Det måste ju ha, det, det är en sån, måste vara en sån här geopolitiskt ana, briljant analyshjärna som kan svara på det. Kanske Olof kan ringa till Jakob och fråga. Kanske det. Ja, man vet ju inte. Det har alltid varit telefoner i sammanhanget i alla fall. Så är det. Definitivt. Mm. Ja. Sen ska man väl också förstå att det är... Alltså, ha, han, han, han gjorde ju mycket för folk runt omkring sig med sina pengar. Så alltså, är alltså, det också. Ja. Ja. Pablo Escobar var kapabel att skjuta ner ett plan med familjer bara för att döda en person. Vårt förslag inkluderar personer dömda för narkotikahandel och även för terrorismbrott mot mänskligheten och för korruption. En av medförfattarna till lagslaget är Christian Avendano, Daniel från Gröna Allianspartiet som stöder president Petro. Han säger till Svenska Dagbladet att det inte bara handlar om Escobar utan även om andra brottslingar som lyfts fram genom tv-serier, filmer och populära musikgenrer. Enligt eh, Avendaño är det ett eh, respektlöst agerande mot offren att bära föremål eller kläder som hyllar mördare, drogbaroner eller brottslingar. Ja, de, ofta har ju de här, när det gäller drogerna och, och trafficking och såna här grejer, det har ju i alla fall med underrättelsetjänster att göra allt som oftast är lite uteslutande delar skulle man väl kunna säga också. Frågorna ja, har dock, dock lyfts om vad som kommer att hända med populära tv-serier som Narcos eller filmer som Loving Pabla Escobar. Ja, jag, ty, jag så, så har jag sett den där och så inte vet jag om jag tyckte det var så positivt i alla fall. Det, ja. Nej, det tycker inte jag. Så har du inte sett den? Nä, mm. Nej. Den var nog rätt krass, skulle jag säga. Kongressledamoten Juan, Juan eh, Sebastian med säger att det finns ett jobb att göra det här. Och när serier eller filmer görs bör de innehålla en historisk och kulturell komponent, även minnesaspekter och inte bara vara en hyllning till brott. Lagförslaget har fått kritik då naturligtvis. Men även om lagen får stöd av politiker som vill förbättra Colombias internationella image finns en del röster som anser att detta kanske inte är den bästa vägen för att uppnå det här målet. Förslaget har även fått kritik av andra skäl, annat från de som säljer kläder och souvenirer till turister i landet. och skulle deras inkomst hotas. Och dessutom menar vissa att det skulle innebära en inskränkning av yttrandefriheten. Ja, för all del. Alltså, det, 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 visst. Visst. Ja, det är ett argument, är som, väger. Ett argument det är det. som väger. det gör det Så det. Under oktober månad kommer en första debatt i frågan att hålla sitt utskott i representanthuset i Colombia. Mm. Exakt när det kan klubbas är oklart. Ja, det viktiga är väl att man i alla fall reflekterar över förekomsten av det här fenomenet. Mm. Det ska man väl säga sådär. Men jag vet inte... Hur bra är det för samhället och om kriminalitet liksom? Ja, glorifieras och uppmuntras. Ja, till exempel. Vi har ju hiphopkulturen i och och närmast mm. tänker på den. Mm. Och hur vilken roll spelade egentligen djupa staten i det här sammanhanget? Kanske det var så att Pablo Escobar. Ja, kanske hade så mycket att välja på. Så kan det ha varit. Ja, Man brukar ju säga det att när en knarkhandlare får för sig att han har en makt. Då är det dags att byta ut han. Så sägs det ju från amerikanska knarkmyndigheter. Ja. Mm. Mm. Tänka sig. Ja, tänka sig. Mm. Och, och sen kommer det en konstig här om meteorologer hotade för rapporter om om Vi som tog upp det där nu senast. Mm. Eller ja i fredags alltså. Mm. Och, och det är fler sådana här sanslösa typer som Douglas MacGregor alltså. som rapporterar om det här med geoengineering. Mm. Ja. Konstigt alltså. Och, och ja, Men för så här står det i Svenska Dagbladet. Flera meteorologer i, och det ska man ha klart för sig att det här grytan måste hållas kokande. Det kan man säga. Det här är ett exempel på det. Och Douglas MacGregor är inget sådant exempel. <laughs> Nej. Nej, han är en sån som tar av. Ja, du, från ja, ja. <laughs> flera meteorologer i USA vittnar om en utsatt situation efter att ha rapporterat om stormarna. Bland annat så har desinformation bidragit till att de mottagit dödshot rapportering om vädret. I kölvatten av stormarna Milton och Helen som drog in över södra respektive sydöstra delarna av USA rapporterar meteorologerna att de fått motta Ja, dödsot. Brittiska dagstidningen The Guardian har intervjuat flera meteorologer som vittnar om att ovanligt stora mängder av desinformation har spridit honom. Har de suttit de och det? Jaha. Alltså. Katie Nicolau, meteorolog från Michigan, säger till tidningen att hoten handlar om allt från att de själva ska ha felbedömt stormarnas styrka till att det är meteorologerna själva som kontrollerar vädret. Jag har aldrig varit med om att en storm orsakat så mycket desinformation, säger hon de till Guardian. och fortsätter, jag har hört människor som säger att jag skapade och styrde orkanerna. Jag har varit tvungen att påpeka att en orkan har energin av 10 000 kärnvapenbomber. Ja. Och, och vi kan inte hoppas på att kontrollera det. Vad fan menar hon? Ja. Vill de kontrollera det där alltså? <laughs> det är ju viss skillnad på att kontrollera och styra också. Bra, kan man säga. Men det har tagit en vändning till mer våldsam retorik, särskilt med människor som säger att det som skapade Milton borde dödas. Ja, det har de väl inte sagt om de inte har... Om de, ja, jag vet inte. Vi får väl se hur det är helt enkelt. Va? Mm. Enligt uh, Jan Criswell uh, vid myndigheten för Federal Emergency Management Agency Fema, som agerar vid katastrofer, var det på sina ställen så illa att, ja, att det till och med hindrat hjälp att komma fram, rapporterar tidningen. Han menar att det är främst Trump-anhängare som ligger bakom desinformationen. Ja, Biden säger mm. att det är mer än löjligt. Även allierade som står Trump nära har spridit desinformationen. Det finns bara information, det finns varken diss eller dess. Eller... Mm. Mm. Eh, sen får man ju avgöra själv vad det är för någonting. Den mm. högerextrema republikanska kongressledamoten Marjorie Taylor Green skrev på plattformen Exat och anklagade meteorologerna för att styra vädret och sa att allt annat var en lögn. Och det vet inte jag om de sitter på spakarna. Det ja, det, har jag ingen det var inte vad hon skrev att meteorologerna kontrollerade. Nej, nej. Det, det var det inte. Nej, men ja, de skriver så här. Det är konstigt. Mm. Och, och farmor hon sa ju att det blivit så, blivit så mycket sämre så det centraliserades till Norrköping. Så fanns det en film där på Netflix också. Som inte är allt för gammal. Det är inte så länge sedan, kanske i år till och med. Va? Det är det mm. nog. Ja. Det handlar lite om det där samma tema av någon anledning. Jag vet inte. kommenterar det här är mer än löjligt. Det är så dumt att det måste sluta. Och, och det kan väl betyda både det ena och det andra skulle jag säga. Jag säger inte motan, Det här är så dumt så det här måste sluta. Ja, mm. presidenten besökte stormdrabbade området i Florida under söndagen. Han flög bland annat över Tampa för att få en blick över katastrofområdet. Jaha, ja, ja. Mm. Ja, ja. ja. Andra meteorologer som tidningarna pratar med uppger att de är rädda för att utföra sina jobb. Chris Gloninger, en för detta tv-meteorolog och klimatforskare, utsattes för hot efter att ha pratat om klimatförändringar under sina prognoser. Han säger till Guardian att upplevelserna kring Helena och Milton är bara en extrem fortsättning på en trend där allmänheten i allt större utsträckning får information från extremistiska personer på nätet snarare än experter. Det moderna republikanska partiet har en armé av människor som är på sociala medier med enorma följare, följarskarer kanske jag menar. Jag vet inte, är det de storvuxna de där eller? Ja, det vet jag inte. Ingen, ingen under två meter. Nej, som bara sprider den här desinformationen alltså. Och jag har aldrig sett någon liknande vid någon annan naturkatastrof i Gloninger till The Guardian. Och Guardian vet jag bestämt att jag inte är så kontant med och heller. Konstigt. Men det var ju länge sedan. Det är ju tio år sedan det också. Mm. Ja, ja då så. Jaha. Metallica Enter The Sandman. Mm. Moskva, 91. Du det är ju posta postade Ja, han gjorde ju det. Men jag hade varit före honom där och, och postat en bild på Lee van Cleef. Och vad hade det med någonting att göra då? Jo, mm. det handlar om en västernfilm, som heter Den onde, den gode, den fule. Där Livan Cleef spelar en av de tre huvudrollsinnehavarna. Den andra är Clintan. Och, och den tredje är, vad heter han? Ingen -in -in -in. jag har sett filmen. <laughs> heter han inte? Jag tror han heter Johan Marie Volante. Jag vet inte, kommit inte ihåg. Han spelar, vad heter han? Pedro. Han heter alltid Pedro eller den där. Ja. och och så stannar klockan där i slutscenen. När de tre ska dra mot varandra. Mm. Mm. Ja, det kan man ju tänka ja. på. Mm. det kan man tänka på. Det kan man göra. Ja. ja, det kan man. Ja, det sägs ju då att det finns en operation sen. Men som går ut på det ska vara hundra länder som har bestämt sig för att nu sänker vi doll. Ja. Och det är väl också att att och då postat eh, en liveversion mm. ifrån Moskva. Mm. Det det och 91 då hände ju någonting med murar och annat. Ja det var ju därför de var där borta och spelade. Ja. Före 91 <laughs> de hade de inte Nej. Hit. <laughs> Nej. Nej det var ju Nej. konstigt. Mm. Ja. Och eh, sen så kommer det ett klipp om Ja, vad ska man säga egentligen? Här... Vi, kan, vi, kan, vi kan väl också lite snabbt bara i, i anslutning till det med dollarn. Det, det är alltså Brics finansministrar har ju samlats i Moskva här nu ja. och, och signat en agreement om att mm. dollarn ska väck. Eller i alla fall dollardominansen. Ska väck. Ja, just det, precis. Men det har ingenting med skuldmättnaden att göra? Nej, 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 nej. nej, nej. Inte officiellt i alla fall. Inte. Äh. Ni, ni kommer. Ja, men precis. Så är det ju. Mm. Och man, man pratar ju då om, i det här klippet då på och, eh, Twitter då, så pratar man oh. om Rothschild-familjen och ja, kungahuset Saudi. Det är alltså skapat av City och London alltså. Bara, bara en sån jävla korkad sak liksom. Mm. Det är det för nu om korruptionssvepet i eller För den länken funkade fan inte. Ja, det, är det, det, är det händer ganska ofta när du postar grejer från, från tittar att länken inte fungerar. Nej, det, det är väl konstigt. Mm. Ja, de sa ju det att det är, en biltelefon är för mycket makt för mig. Det är bara så. <laughs> <laughs> så du fick, du fick ett gäng datorer och en kamera istället med mikrofon. <laughs> ja, precis. Ja. Men, vilket är samma sak som en mobiltelefon. Ja, Biden först i Tyskland för att avsluta Scholz och den tyska ekonomin till förmån för amerikanska ja, intressen. Då. Rammstein, med den, men Rammstein misslyckades. Eh, samtidigt upphör biståndet till Ukraina. Biden kommer också diskutera detta. Att tyskarna inte överger Zelenskyj. Och de kommer utpressa och hota i det här. Tror du det påverkar någonting i EU-sammanhang eller tror du det påverkar Nato kanske? Att det, rent det kan inte påverka bägge två menar du? Eller? Jo det skulle kunna Jag vara måste det, välja alltså. den ena. Nej, okay, nej. Får, jag välja, välja. Nej, får jag välja bägge så tar jag bägge. Okej, okay, ja, ja. <laughs> <laughs> ja. Ja. Etta, kryss, två man. Ja, precis. Tidig juli i år i alla fall blir det ju. Mm. Det säger, mm -hmm. det säger, Inte det, bara i Venezuela. Nej, det säger Alex Schulman också dessutom. Mm. Och de var överens som både i Venezuela och i ja, jul. Det var enda som behövdes jul... är... vara julmust. Liksom. Ja. Mm. Ja. Och lite glitter. Vilket är vanliga. Alla andra årstider är enbärsdricka. <laughs> ja. ja. Foton av Sovjetunionens första <laughs> kärnvapenprov under vattnet stod till Svestas förfogande millisekunderna efter explosionen fångades i en nyligen avhänt fotoalbum. Först dyker upp en blixt, några ögonblick senare en boll och, och sen bildas en svamp. Det filmade planet flög över explosionen på 5 kilometers höjd. Besättningen tog en stor risk, sa Alexander Suravljov, en veteran från den centrala träningsplatsen i programmet. Ja, militär mottagning. Ja, och den var monterad på en torped och detonerades den 21 september 55 i Svarta havet vid Nova sämliga testplatsen. Mm. Ja, det var ju, om, om man var 5 kilo tusen meter och, ja, och hur högt var de där som flög över Hiroshima Nagasaki? Det måste ha varit 12 000 eller 100 Okej. Okay. Jag kommer inte ihåg de exakta siffrorna men det råder ju lite oklarheter i det. Är det, det, är det där och och, ja. Men det kan vara ja. så här, alltså, det, det, det är ju sant alltså. Och, ja, som de skriver här, det, det är faktiskt då besättningen tog en stor risk alltså och, och det måste de ju ha gjort där också. Mm. Och sen var hade de ju lite otur med den här, vad hette hon då, den här hajolyckan då. Ja fartyget där ja. just det. det så de körde dit den där va? Mm. mm. Och då blev alla, hela, hela sättningen uppäten av hajar. Ja men, men han gick i kvav där och ja. ingen kom och hämtade dem. Nej just det så var det ja. Men det där var lite konstigt. Kan man nog säga. Ja. I filmen Hajen på. där så var det ju. Ja han, vad hette han, Quinn? Vad hette han så Ingen aning. Eller, Quig. eller ja. Han i alla fall han var ju veteran som överlevde det där. Och han mm. hade lite och grunden till hans hajägande då och haj-jagande som man kan säga. Det, det var ju just det att han höll på att bli uppäten där då. Och rätt många av okay. hans bekanta blev det då. Så det var själva... Ah. Ah. Ja jag har nog fan sett filmen, det tror jag alltså när den kom då. Men det... Ja, ah. no, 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 no. ah. <laughs> Jag vet, jag kommer ihåg att jag tyckte den var kass i alla fall. Ja, ja. ja det kan man ju faktiskt tycka också. Mm. Nej, ja, det, det, det är roligt faktiskt det där. Nej. Tyckte jag nog alltså. Ja. Och... Jag vet inte, jag har aldrig varit så. Nej. Nej. Och Amerikansk inblandning i parlamentsvalet i Ungern. Chefen för Ungerns utrikesdepartement sa i en intervju med Ria att, alltså, att allvarliga ansträngningar gjordes från USA eh, sida då för att blanda sig i parlamentsvalet i Ungern 22. Vilket miljontals dollar spenderas på. Alltså. Medlen investeras i oppositions och, oppositions och oppositionsmedia. I opposition och oppositionsmedia. Alltså. Ministern uteslöt inte heller att ett grannland kunde ha sig i valet och han är inte helt säker på, inom situationstecken att Ukraina inte var en del eh, av den inblandning och vi kan ju säga att vi är helt säkra på att eh, Ukraina var inblandad och dessutom var en proxy för andra intressen som styrde Ukraina. Mm. Ja. Är det något annat blågult land som har haft en framträdande roll som hade tre särskilda ambassadörer för ekonomi och demokratiutveckling. Ja. Ja, men precis, ja. Det har till blivit... ja. Ja. och med en egen liten by och allting. Ja, och Sverige ska ju komma att utgöra, enligt Vladimir Putin alltså och, och Sergej Lavrov, Mm. Ett eh, ja, självstanande exempel. och Det låter ju lite förfärligt, tycker jag, som svensk. Det är, inte i den meningen att vi... vi men, men just nu känns det som att det är många som har mycket att eh, ta tag i helt enkelt, med sig själva. <här> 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 och, och, och Man vill ju helst inte se ut som man var... Bara... Helt väck i hela huvudet hela tiden, alltid liksom. Nej, utan... Man vill inte se svensk ut. Men... Nej, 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 nej. Och... och... Ja, jag vet inte. Men det är mycket speciellt det där alltså. Och det ska avmilitariseras, det ska neutraliseras. Och ja Och ne neutraliseras. Mm. Och som ja. sagt, för ska vi vara föregångsland så måste det ju hända er innan det. Ja, innan vi kan gå före. <laughs> ja, det, så är det ju. Ja, men så är det ju. Så, mm. ja. Och då kan vi väl ha det där under förvaltning då så länge, annan förvaltning eller kanske en kombinationsförvaltning. Ja, det vet man inte liksom riktigt. Ja. När, men det, det, är väl ja, men det, det är väl rimligt då att ja om Amerikas förenta stater har stoppat dit en massa energi, pengar och resurser alltså. För det här kriget. Och det tycks ju alla, eller många i alla fall, vara rätt så överens om att så kan det nog möjligen vara. Mm. Eventuellt ja. Ja eventuellt. Och då kan man då är det vore väl eh, någonstans också rimligt att USA tar ansvar för den skit de har ställt till med. det eh, Detsamma jag. kan man ju säga för Sverige men jag vet eftersom vi har fullt upp med att utgöra ett föredöme själva så alltså, Kanske samma typ av, ja vad ska vi säga, intressenter skulle kunna finnas då representerade även i Sverige på något sätt. Alltså. Och då kommer vi osökt in på den här historien med ja, fiskebåten i hamnen. Jag tänkte på det, Vad var lustigt det där med, med, med svenska dykbåten och allt det där. Mm. Jag, jag tänkte, det är lite James Bond nästan över hela det här. Tänk om det finns en sån här underbyggnad på den där och såna här grejer. Så, mm. Eller tänk om den är armerad. Ja. Fiskebåten som ligger på sniskan, han ja. har underbyggnad jag är jag inte helt övertygad om men armerad låter mer roligt. I så fall. Ja. Det är ju möjligt att den här dykbåten inte var där för att ta bort saker. Det vet man ju inte Det ens. vet man ju inte heller. Alltså. <laughs> <laughs> De kan ju gjort bägge delar. Ja, man så, kan, man kan väl säga så här, så här man, man, man kan ju bara ta ett sånt här liksom, skjuta från höften scenario så skulle det vara lite sådär, ja. Äh, hur får man det här att eskalera lite? Nu kan vi tänka så här. Det är förmodligen så att i alla fall Xi Jinping och Vladimir Putin och Donald Trump har haft kommunikation. Ja, det tror jag. Mm. Mm. Och då skulle man väl kunna tänka sig då hur man skulle kunna spela upp det här. Det är väl en sån grej som att Ja, de här konstiga Sundsvallspolitikerna skränar ju om att förstatliga Kubal. Mm. Ja. Så, ja, då förstatligar man Kubal då och sen så kan man då, i, i ljuset av det då kan man förstatliga en massa annat. Men det är inte det som händer först då, utan det som händer då först kanske då det, det, det är väl det att ryssarna protesterar lite grann. De har protesterat lite. Det lär nog inte vara det de, sista. De, de, de smäller båten alltså. Och, och, och gissa vilka som ska få skulden för det liksom. Ja. Du har aldrig funderat på att skriva böckerna? Ja. Ja, ja, ja men det där sa jag inte alltså. Jag bara jag spekulerade spekulerad vilt. Du? Alltså, det skulle, man, alltså, man ändå, någon med lite humor skulle kunna tänka så liksom. Vi kan bara konstatera att även humor är enskilt. Så. Ja men lite så kanske. Ja, ja. Och Kamala Harris förolämpningar mot Vladimir Putin och andra politiker i kärnare i den amerikanska modellen för internationella relationer. Så här svarade den ryske presidentens pressekreterare Dmitrij Peskov på frågan om hur man bygger relationer när kandidaten till positionen som USAs chef tillåts vara oförskämd ledarna i världens nyckelländer. Ja, Detta är, själva, det här är själva, i själva verket kärnan i själva modellen för internationella relationer som de försöker påtvinga hela världen och som majoriteten av världen gillar mindre och mindre, det är kärnan i vad som händer, sa Peskov. Harris kallade den ryske ledaren för en mördardiktator samtidigt som han kritiserade Donald Trump för boken Krig av journalisten Bob Woodward som talar om den amerikanska politikerns påstådda personliga kontakter med Putin. Mm. Ja, men jag kan ju säga så här, om det kommer fram att Donald Trump har haft kontakt med, med Putin då... Då vill det nog fan till att han är commander in chief och då sen får alla andra helt enkelt finnas i att det var så det var liksom. Mm. Mm. Faktiskt. Faktiskt. Så... Och, och, jag tror... och man kan ju också säga att den här och allting som är allt tydligare och så vad ska man säga den är jävligt optisk. Ja. Nu får folk det de behöver. Ja. Ah, Harris kallar alltså den ledande rysk ledaren alltså för mördare. Mm. Ja, då... Ja, en dödsmördare kanske till och med. Mm -hmm. En dödsmördardiktator. Ja, ja en värsta sorten. Du. Ja, ja. Ja, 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 det, det där är, måste man tänka lite på. Alltså. Det är svårt. Mm -hmm. mm. <laughs> När diktatorerna slår till, då mm -hmm. gungar det i ja. världen. Jaha, Anderson Cooper i, i farten där. och Ja det visar sig att John Deere är bankrutt alltså. Och, och mm. de, de tänker ju exportera alla arbeten till Mexiko. Och mm. Donald Trump han har lovat att de ska få 200 skatt på varenda jävla pryl som de ska försöka ta tillbaka in över gränsen sen. Mm. Mm. Och, och, och vi skulle ju faktiskt kallt kunna säga så här det här är Tack och lov ingenting som svenska företag mm. skulle hålla på med. Alltså. Mm. Mm. Vi har alltid behållit all produktionskapacitet på hemmaplan så att säga. Ah, och ah, ah. I, i en anda av stillsam patriotism. som Värnat om befolkningen. liksom. Ja. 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 Tänk på jobben, helt mm. enkelt. Mm. Människors försörjning. Ja, man skulle väl kunna säga det här med, med det finns ju massa såna här grejer och allting som Investor finns inblandade i och allting som Lundin Oil finns inblandade i och allting som, som Maurice finns inblandade i. Det är faktiskt så här mellan skål och väg du så här långt gånget att det mest framstår som att eh, det har nog tvingats fram eller så har det skett på frivillig basis rent av alltså. För att exponera de här jävla otygen. Visst. Ja. Definitivt. Och vi har ju som, som nationer som land med våra mm. företag eller våra, men Det finns en hel del att ställa det här jävla landet och dess företag och företagsverksamhet och inte minst det juridiska systemet är till ansvar för. Men så kan en man väl säga? En hel jävla del alltså. Ja Det får mm. man nog säga och Ian tycker det riktiga kolonialvädret kolonial personer men plötsligt hamnade det på hemmaplan. Ungefär som när svenska företag jagar profit i form av billig arbetskraft i Asien. Lite Oxenstierniskt. I Texas har vid Indien. Ja, man vet ju inte riktigt. I Mexiko har vi Indien. Mm. Ja. På planet, det... planeten har vid Indien. Ja. och... och... Mm. Ryssland och Kina har sina sjöstridskrafter eh, ja, med gemen, gemensamma övningar som handlar om med att försvara luften, skjuta ner inkommande missiler och såna här grejer. Mm. Mm. Och det är inte den första övningen de har tillsammans. Och och de, har vi, de har till och med omringat Taiwan nu, såg jag. Står jag ser det står i, står i Svenska Dagbladet. Hur är ja, med men det? Nej, men det? är ingen fara, det är bara övningen då. Ja men hur det är med det egentligen nu vet man ju inte sådär heller. Nej det stod ju i Svenska Dagbladet. Det verkar ju som att Svenska Dagbladet får ibland skriva. jag var ju en av han, vad äh, äh, heter han, Nisse Bildt alltså. Jaha, Karlsbos Ja det vet inte om det är det men alltså det är, de är ju släkta. Det sägs ju Ja det, ja, det sägs så. Och han har en brorsa som heter Nisse men jag vet inte om det är samma. Men skitsamma. Ja, han, ja, så. Ja, ja. Och, och det var väl kanske... Oh, uh... Det här var i alla fall, det sorterade på den sidan plimsollmärket så jag eh, tyckte inte ens det var värt att raljera runt. Alltså. Det var någon så in i helvete jävla dumt så det liknade ingenting alltså. Det var svenskt. Det, ja, ja, det, det handlade om hur ryssen skulle jämnas med marken liksom. Ja men då Ja men det var ett helvete så. Alltså. Ja. Största ja. landet, rita på. På hela planeten det är tog ja. jämna med vi Ja, ja det, Men det här, det här vet jag inte alltså. Den här, eh, historien där med, med ja, Boliden. Boliden mm. har ju en annan story, alltså. det har med guld att göra. Alltså. Mm. Ja, då, Boliden har flera historier. Ja, fruktansvärt lönsamma under upptakten till andra världskriget. Under ariseringsprocessen faktiskt, noga det här föranledde en utredning som leddes av ingen mindre än det särskilda sänderbudet till Ukraina för ekonomi och demokratiutveckling, Göran Persson, sedermera ordförande för Swedbank. Eh, Penningtvätts-Swedbank alltså. Mm. Ja, det är ju det. Och det var ju en bank till där. Det var, var väl SE-banken tror jag. Men det hörde man inte så mycket av. Men det man däremot mm. hörde av en gång i tiden då. Det var ju rätt länge sedan. Då det gäller den här Mossack Fonseca. Eh, advokatbyrån i Panama där. Ja, just det, verkade, det, det, verkade, ja. det, det verkade precis som Pablo Escobar hade papper då i det. Det där. Han fanns med i det där på något vis alltså. Ja. Mm. Just det. Och Det var så jävla stora belopp tydligen också. Jag vet inte, ja. Ja, Olof, han är ju svensk. Ja, jag vet inte om det går den vägen kanske. Det vara så. Också... börjar mer och mer se ut så. Ja, men så kan man säga. Men det här är mm. faktiskt eh, inte det som det här handlar om. Och att Man har fullt med, med tandguld i guldtackorna i Riksbankens valv och sådär som den här utredningen 19, stats offentliga utredningen 1990 20. Mm. Det är inte fastställde men inte kunde utesluta utan det skulle senare utredningar få klarlägga och det kan man väl säga så här är senare nu men och det känns man, mm, det stenart, man, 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 ja. man kan ju säga så här att alla dragna slutsatser av den statsoffentliga utredningen utredningar är att det här måste göras mer noggrant och ingående och eh, kanske måste det ske i en samtid där... Ja, ja na, inte bara det. Det måste ske en samtid där det här exponeras i ett opinionsbildningsklimat som är mottagligt ja. för det som komma skall. Mm. Så. Så det var... Jag kunde ju skrika och gorma och stampa och, och ha mig liksom... Uh, Vilket du naturligtvis inte gjorde. Absolut du... inte. Jag tog det lugnt. Va? <laughs> Tvärilsk liksom. Idioter va. <laughs> och jag jag högg ju direkt på det här med vadå. Äga en tillräcklig andel i moderbolaget av IG för att köpa Varborbanken Det är familjen Varbor vi snackar med som var med. Och, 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 och den svenska delen också naturligtvis. Mm, ja. Nobelmuseum ja, men, och fan, och, alltså, Hej och hål och bildandet av Fed i New York. Och, Amen. Ja, ja, ja. Och all, allting som är... Och ska så. vi spinna en, ännu mer så, så kan vi gå lite... På boliden kommer alltså från Krügerkraschen till Just den här precis. gamla så. Ja, och, välkända... Och, och man hade ju några fruktansvärda eh, ja, intäktsökningar som liksom. bröt ju något framgångsrikt så det liknar ingenting där under mellankrigstiden. Man ska säga att det sammanföll nästan med Ariseringsprocessen ja, 1933, det började nästan direkt. Va? Ja, nu kunde verkligen inte kriget finnas. Var... Vi måste ha guldgruvan, punkt slut. Liksom. Ja, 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 visst. Vi har hittat en ariseringsorder så vi måste ha en guldgruva. Ja, ja. Så vi måste tvätta det där. Liksom. Mm. Ja, det var jättesvårt att räkna ut sådär. Alltså. Mm. Mm. Och jag tyckte det var jävligt onödigt att vänta då på den tiden. Så alltså det säger säga som det är, För fan, det bara dra det här med kryger. Liksom. Jag tycker fortfarande det är onödigt att vänta men jag förstår bättre ja. varför. det är. Men, ja, nu visar det sig att... i alla fall att de här 796 giftdrag drabbade invånarna från Arkagruvan där, och stämmer Boliden med förlorare. Och... Vad de aldrig får veta var att huvuddomaren Erik Sundström har oredovisade kopplingar till bolaget. Då behöver vi inte dra allt det här med ja, skadeståndskrav och rättsprocesser och så där, utan vi kan väl säga så här. En, en vinterdag 2024 nås Aftonbladet av ett tips. Frilansjournalisten Daniel Kristoffersson har intresserat sig för rättsfallet och granskat processen och upptäckt okända kopplingar mellan huvuddomaren och, och Boliden. Eh, Ja, Sundström tillträdde 18 som hovrättspresident i hovrätten för övre Norrland och hade dessförinnan gjort sig ett namn som domare av med hög integritet. Ja, det tror någon de där. Ja, men Kristofferssons research kunde avslöja att det fanns kopplingar mellan Sundström och gruvbolaget som aldrig redovisats. Eh, hovrättspresidenten växte upp i Boliden. Som tvååring flyttade han dit och han var folkbordförd folkbokförd tills han var 25 och hans far arbetade som schaktmästare på Boliden i 25 år. Och en domare ska vara oberoende och opartisk utan personliga intressen eller relationer som kan påverka förmågan att döma rättvis. Kopplingar som kan påverka opartiskheten ska anges innan rättegången börjar enligt god domarsed. I maj 24 ringer vi Erik Sundström och frågar varför han aldrig redovisar de här banden överväg du aldrig att informera motparten om det här? Det är klokt att ta upp sånt som man kan tänka sig att parterna har synpunkter på, men detta låg inte på den nivån. Du har inga andra kopplingar till Boliden? Nej, det har jag inte. Efter en kort paus så uppger han att han själv haft kortare jobb på Boliden. Jag har klippt gräs som ungdom för sommarjobb. Först när vi frågar om folk i hans närhet Eh, medger han att pappan arbetade på bolaget, eh, ja, alltså min bortgångne far jobbade ju där en gång i tiden. Som schaktmästare eh, eller någonting sånt. säger det där. Han, han... där gör han bort sig. Ja. Som schaktmästare eller någonting Så Han visste inte riktigt vad hans nej, alltså. nej, precis. Ja. Nej. Fram, hur presidenten framhåller att hans pappa arbetade på gruvbolagets verksamhet i Boliden och inte vid Rönnskärsverken och några ytterligare band till Boliden finns däremot inte, försäkrar han då. Eh, vi bestämmer oss för att gå vidare och börjar begära ut uppgifter ur gamla arkiv, en process som kan ta veckor, om inte månader. Under väntetiden bestämmer vi oss för att försöka förstå Bolidens roll och hur, hur samhället kring gruvan präglades av bolagets inflytande. Det raslar till inne på Kungliga biblioteket i Stockholm, ännu en mikrofilm matas fram. Vi går igenom den lokala tidningen Norran under några år i mitten på 80-talet. Gruvorten Boliden, där Sundström växte upp, framstår som ett mönstersamhälle. En plats där bolaget genomsyrar varje aspekt av livet. Familjens trygghet och ekonomi, föreningsliv, samhällets själva identitet. I en artikel den 29 juni 1983 säger en lokal s-politiker SP att Gruvortens invånare har alltid haft det bra tack vare Bolinnebolaget. Vi fortsätter att läsa och bilden vidgas. Gruvföretaget framställs som en livlin och framtidshopp i regionen i en tid då många andra verksamheter tvingas lägga ner. Gruvan räddar bygden, lyder en artikelrubrik från den 17 juni 1983 i samband med att anläggningen Enåsen byggs ut. Vi förstår att målet i hovrätten inte bara var en rättegång och skadestånd utan en kamp mellan en grupp fattiga människor från andra sidan jorden och det gruvbolag som var och fortfarande är en av de mest inflytelserika aktörerna i regionen. Idag bor Erik Sundström i Umeå tillsammans med sin fru, som också växte upp i Boliden. I hans sociala medier finner vi bekanta som arbetade på Bolidens gruvor eller vid Rönnskärsverken under 1980-talet, den tid då giftavfallet skickades till Arka. Andra jobbar på bolaget idag. Till sist kommer handlingarna som vi väntar på från arkiven. Och, och vi gör, vi tillgär, Då gör vi ytterligare en upptäckt. 1980 hade Erik Sundström och hans föräldrar lämnat sin lägenhet och så skrivna på en villa på Storgatan mitt i Boliden. Huset ägs av gruvbolaget. Efter något år som hyresgäster händer något. Familjen får en möjlighet att köpa loss villan direkt från Boliden. Försäljningen sker i december 1981, köpeskillingen 130 000 kronor. Priset är cirka 20 procent lägre än vad bolaget köpte in fastigheten för sju år tidigare. Detta trots att bostadspriserna i övre Norrland under samma period stigit kraftigt, enligt SEB. Vi blickar in... Jag vet inte om det blir mer svenskt alltså. än ja. Eh, vi blickar in i de gulnande köpehandlingarna utan att ha några svar på varför. Erik Sundström står folkbordför i huset på Storgatan medan fartygen med våtverksamheten når Arica fram till 1986. Ja. Rodrigo Pinho eh, talesperson för de 796 Arca-borna reagerar med bestörtning på uppgifterna. Vi hade alla litat på att domstolen var opartisk. Att en, av inte, eller att en av domarna hade en så tydlig intressekonflikt gör mig ledsen och besviken. Möjligheten att få rättvisa, som vi hoppas på, fanns aldrig, säger han. Advokat Johan Öberg, som var en av Arekas sidans ombud, bedömer inte att Sundströms kopplingar är tillräckliga för att bedömas som jäv. Någon resning är i praktiken inte heller möjlig och kommanditbolaget som företrädde offren försattes i konkurs efter att ha nekats prövningstillstånd i Högsta domstolen. Däremot anser Johan Öberg att Erik Sundströms agerande var olämpligt. Han borde ha redovisa sin bakgrund. Som domare är det otroligt viktigt att lägga korten på bordet före en förhandling och ge parterna möjlighet att avgöra om förtroendet för domaren är rubbat eller ej. Det har med tilliten till Hela rättsväsendet att göra. Mm. Man kan väl mm. säga så här att vad var det Robert O'Briens och Vad handlar det här om? <laughs> det handlar om en liten obetydlig rappare som ingen har hört talas om sen, sen efteråt. Nej, men precis kanske. Ja... Nej vet inte vad ska man säga. I den här Erik Sundström då den här domaren han verkligen vara en mycket värdig representant för, för det svenska, svenska etablissemanget och rättsväsendet. Hela kittet alltså. Ja. Mycket, mycket värdig. Ja, men... Moraliskt genomkorrupt. Ja men så alltså. Ja. Mm. Jaha vem Miller, han som äh, blev gripen Här mm. för leden då. Och, och det mm. där är konstigt alltså. Fast det är kanske inte så konstigt egentligen. Och han en var den första journalist som tog upp den här Ericsson Report av Michael Ray Curry som var hos Cornelia där. Mm. Ja, det är han som försöker springa och mördas. Men det verkar inte riktigt som att det var så att han försökte mörda så mycket. Nej, Nej det verkar inte så liksom. Och... Ja, det är jättekonstigt. Och sen så... Mm, det här är väldigt farligt och bortom oansvaret skriver han. Och, ja, och två veckor... Om några veckor 28, tror jag då. var. Mm. Ja. ja... Det där är lite mm. speciellt, alltså, får man säga. och Vem är den här Miller, då? Ja... Vem är vem? Vem är vem i det här? Och, och det här kan man ju fundera lite på faktiskt och, och så kan man ju säga så här att han verkar ju tillhöra någon, tillhör någon slags sekt den här liraren. Och den där sekten verkar inte acceptera amerikanska lagar men de accepterar konstitutionen och anser på något vis att lagarna som, ja så att säga, de är efterkonstruktioner, de kommer senare på något vis. Och, i många fall anses de till och med bryta mot mm. konstitutionen. Yes. Det där med att inte få bära vapen var man vill och såna här grejer. Mm. Det bryter mot konstitutionen rätt upp och ner. Ja, att behöva licenser för att ha vapen. Bryter mot konstitutionen rätt ja. upp och ner. Och jag sitter inte och säger att man ska ha vapen, det är inte vad jag säger. Jag konstaterar nej, bara nej, nej, nej. att det bryter mot konstitutionen, på slut. Ja. That's it. Det kan till och med vara så att man, det här med att registrera bilen inte... Eh, Skatteverket. I, typ. Det verkar... Mm. I, man ska inte vara... Alltså för... Jättekonstigt det här, för det blir så här sen förstår ni. Att... Eh, det kommer en massa eh, grejer då. då. Eh, så... Eh, Michael ray Corey uttalar sig och han tycker det där verkar jättemärkligt. Och... och det, det så alltså, mer sådana här konstiga grejer. Alltså. Och... Ja... eriksson kom men det, att det, det ser ut som de här konstitutionalisterna. Mm. Eh, och Jag tänkte att jag skulle skriva om det igår. då. Och, och Det var det bra att jag inte gjorde det då. för att det, alla bara tyckte det var konstigt. Men, men nu kanske det inte är så konstigt längre. Mm. Ja, Conny och jag är lika sådana konsti journalister till exempel. Vi tror till exempel på att vi ska ha ett långsiktigt hållbart samhälle för alltid, eller för alla. Och, och Det här verkar komma tillbaka. för Igår var det en artikel i Svenska Dagbladet om det här på söndagen. Alltså, om den amerikanska konstitutionen. Den kommer vi till. Och, och, och det här, nu börjar vi komma liksom. Och det här kommer upp just i anslutning då efter den, den artikeln kom. och Det skulle kunna vara så att det föreligger ett samband och det här är koordinerat. I, ur ett opinionsbildningsperspektiv skulle kunna göra alltså, eller kunna vara så. Går det inte att ut utesluta? Nej, det gör det inte det. Nej. Men, men någon som blev upprörd över det här, det var ju Michael Flynn, alltså generalen där. Och, ja. det var där Junior va? Ja Junior var det och det, det, var, mm. ja, alltså det var inget ja, tredje mordförsök alls då i det här utan Ja, och, och sluta och dela runt det här bullshiten då. Ja, som... som det är en jävla lumphistoria liksom. Mm. Ja. Först, först publiceras av New Post. Ja. Det här är ju väldigt märkligt alltså. Mm. Det, det verkar som att den här konstitutionen och... Är, de övriga grejerna och det är väl lite grann det där att vi har ju ingen konstitution i det här landet. Vi har en konstitutionsdomstol lov en utskott. Mm, det ja. har vi. Och då kom den här äh, Ni, La ninja upp alltså. Nina Pinta och jo det är Colombia dagen borta USA som nu. Det... Ja just det. Och det här är ja, ju där, lite där. speciellt som... Men hon för ju liksom seglar ju med engelsk flagg den där då, på något vis. Mm. Och det var, väl, det var väl så att det här frihetskriget var ju en sak. Men vi kommer tillbaka till det här med konstitutionen alldeles snart. Och, och det här är ju ganska viktigt att känna till nu. Och varför är det så viktigt? Därför att det är som Robert O'Brien säger. Och det är som den här jävla domaren eh, visar exempel på. Och det är inte bättre alltså. Nej. Det är så jävla vedervärdigt dåligt så det liknar ingenting. Alltså. Och vi har... I, alltså en konstitutionell grund som är skrattretande. Det går alltså oh. att komma undan med I det I bästa fall kan man ju skratta åt alltså. Men, men det är så jävla dumt som man, man, man skrattar ja. eller gråter. då, jag vet inte. Mm. Men vi måste... Jag då ju att garva så därför väljer jag oftast det. Vi, men måste... det är... vi måste i alla fall... Vi måste i alla fall göra någonting åt saken och utan att vara medvetna om tingens ordning är, själva alltså. Så, mm. Då kan vi inte göra någonting. Nej. Nej, det är inte skitsvårt att förstå. Det, det är lätt att förstå. Ja faktiskt. Ja, faktiskt. Det, det, det tycker jag. Det tog, det borde mm. till och med medvetna förstå ganska enkelt. Ja. Ja. Och, och jag vet inte Peter Eriksson, han säger att Kolumbus Columbus, och Stoffe, som han säger här då, ja, sägs ha fötts i republiken Genua. Republikerna Genua och Venedig slogs om kontrollen över handelsvägarna i Medelhavet. Jag blir inte förvånad om man kan gräva fram lite nordisk inblandning i bakgrunden. Ja, för, trots allt så var det väl som så, så att eh, den första delstaten, det var New Sweden där. Mm. Mm. Och, och, det var Vem var det som skickade? De här, det var väl Axel Oxenstierna. Och, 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 och ska vi utan att vara sådana alltså så kan vi väl nästan säga så här. Vi misstänker att de försåg dem i byråkrati på en gång. Nu är jävligt misstänksam Hoffa. Ja men så, är det visst absolut. Ja. Alltså, så kan jag. Det, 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 det skäms jag inte ens för att erkänna i de här sammanhangen. Nej. Nej, det är nog faktiskt en egenskap som jag känner att det väl genom Ja och, och, och Visserligen får man ibland svälja en massa förtret, liksom, och hålla käften och, och, och så men, men det är lönt på sikt att göra på det viset. alltså och Det är därför jag har en jävla skock advokater In och tittar på min sida hela tiden. Mm. Jag vet inte varför. Nej. Mm. <tryck> <tryck> ja, jag vet inte. Det du... är du... delade från dig här. alltså Mm -hmm. Jag säkra att det inte finns kopplingar till ja. gäng alltså. Mm. Mm. Och jag skriver bara, ja, det är Magdalena då som vill att eh, regeringens säkerhetsavdelning ska göra djupgående prövningar av tjänstemännen i statsrådsberedningen. Det säger hon till Expressen. Här. Så mm. jag säger bara det blir nog bra så lycka till med det. Ja, precis som att regeringen skulle använda eh, en utredning som inte kom fram till ett önskat resultat helt plötsligt. Det lär inte ske utan Nej. förvaltningsassistans. Det är helt jävla Nej. säkert. Å andra sidan när vi väl får det så kan det nog fan komma som på ett löpande band. Ja men det kan det nog göra. Absolut ja, alltså. Det det också. Ja. ja. Ja och Lunds universitet ja. får klartecken och dem tillbaka mänskliga kvarlevor då. Eller lekranier på Sameradion. Ja. Ja det kan man väl ja, det säga. Också. Ja, det, är Herman, det, är Herman, ja, det är Herman Lundborg i det här gänget alltså. Mm. Och dagemän, heter, heter hon va? Och, och det, det, det rena landet heter den. Mm. Och det är Retsius, Montelius och Herman Lundborg. Och det där är ju liksom, var en skock häradsbetäckare alltså mer eller mindre alltså. <laughs> Just. Ja. Grevet var nog inte det sista de tänkte med när de var på jakt. Ah, nej, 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 nej. Och, och, och som sagt det här med rörelseomfånget alltså. Det är, det är nog helt jävla otroligt det här vad dumt det är. Alltså, man överrörlighet i led, vad fan är det för något? Alltså. Det, det är ju om vi säger så, det är två huvudmuskel... Huvudmuskler på... på en böj och streck kan man väl säga. Då, då. Runt en led sådär. Mm. Och så finns det en massa assistansmuskler och synergister. Ja. Hur, hur exakt går det till när man blir över? Har man nött ner ledytan då, så den är så glapp så att leden hoppar ur led? så att säga Eller har man tänt ut musklerna så, så mycket långt. så de kan röra sig extra? Ja. Det, det, brukar ju, det är ju vanligt alltså att det blir så. Mm. Eller också är det inte så vanligt. Men problemet är i, i det här det är väl inte liksom egentligen stretch-sidan. Lika mycket som antagonist till det här. Sträckningen då, då. Det kan man säga så. så egentligen är det ju liksom hur, hur liten kan man göra sig och, och rulla ihop sig som. Och sen mm. spänna, spänna musklerna, spänna ihop sig. Liten alltså. Spänna bröstmusklerna, spänna, hålla emot med utsidan på axlarna, baksidan på axlarna samtidigt. Spänna magmusklerna, kanske spänna sidorna på ryggen också sådär. Kanske det, kanske. Och rotera bäcken, alltså allting på en gång. För, för det blir inte så mycket jättebra genom att köra ja, moderna gymmaskiner egentligen alltså om man ska se det ur ett ja, så säga, brukbarhetsperspektiv av rörelseapparaten. Alla vet ju att repeterande rörelser rör över tid sliter. Ja, fast jag tror inte det. Alltså, egentligen är det inte det. Utan, framförallt om man gör kortare rörelser än full längd. Mm. Då, då blir det inte längden full längd, då blir den mindre. Mm. Ja, och det där som sätter sig i musklerna då, alltså metaboliter, restprodukter alltså. Mm. Metabo ja, alltså, metaboliseringens avgaser kan vi säga sådär. Ja, och, och om de blir kvar där då blir det liksom något... Och så har man massor med, ja, har man massor med muskler när det här börjar ner, och Till slut tappar man helt kontakten med musklerna. Så Det blir så superkronisk inflammation i det där. Och, och det är jättetråkigt. Jag lovar att det kan vara jätteknöligt att ta sig ur det där alltså. Och, och inte går det särskilt fort heller. Det kan man säga. Ja, och, och Det här har att göra med underarmens rotation i förhållande till överarmen. Och, och hur man vrider den här nu då, och sen roterar och, överarmen. Det, det är sådana saker man måste tänka på i de här sammanhangen. Det, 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 det är liksom inte så lätt att instruera fram med ord. Då. Och, och Man kan träna mycket på att instruera fram här ord. Och, och, jag har väl kommit längre än vad de har gjort på internet. I alla fall, Rätt mycket längre. Så där. Så att det, det är, men, men det här är ju som helt omvälvande, eller vad man ska kalla det för. då, det här kom ju och Lustigt nog verkar det precis som att den här kunskapen har funnits tidigare. För länge sedan. Alltså. Så. Mm. Sen försvann den. Liksom. I samband med att det här med byggningsvågen kom in i det här. Gymindustrin kom in i det här. Som aldrig någonsin var menad att främja hälsan för folk. Nej. Nej. man var inte det. Nej. Mm. Den var man snarare konstruerad för att njuta, njuta ner folk över, över tid. Ja men typ så alltså. Mm. Faktiskt. Det är lite speciellt alltså. Då där har vi ja, en det, sån man, här. Hallå, sen, ja man får. Rörlighet, säger hur mycket kan man packa ihop musklerna? Därför De här problemen som blir då med, med ledytor och så vidare... Då, det är ju någonstans, det är muskulärt... Det finns ju bara en ytternivå. Men det är ju när motsidan på det här lägger sig i ekvationen på ett sätt som gör... Då kan det ju bli liksom, typ brock och sånt. här då, då, till exempel mm. Men, och det, det är alltid en fördel med att vara jämnt stel, och ojämnt vig i de här sammanhangen, skadorna kommer mycket snabbare då. Mm. Det låter logiskt. Ja, faktiskt. Och ja, som sagt. Eh... Jag har ju inte så mycket egen erfarenhet av det där. Så. Nej, du har ju. <laughs> Men det låter logiskt. Ja. Och eh, amerikanska kustbevakningen har ja, de här snabb respons eh... Ja, kutrarna. Mm. Samlade för första gången. Tre stycken samlade vid samma kaj. Faktiskt. Ja. Nu vet ju världen att de finns då i alla fall. Och Mexikos president Claudia Scheinbaum tycker att man ska erkänna Palestina och stoppa blodbadet. Ja. Ja, faktiskt. Hon säger och... dessutom att hon föddes in i en judisk familj. Ja. Ja, är hon antisemit då alltså? Blev hon automatiskt jude då? Nej, ja, jag vet inte faktiskt. Nej, alltså jag hade ju vetat att alltså, jag hade inte frågat. Ja, och trots hennes judiska bakgrund så har hon kritiserat Israels och dess militära operationer på Gazaremsan sedan 2009. De skiljer sig inte mycket från de religiösa judarna då alltså. För de gör ju också så. Ja, konstigt. Mm. Ja, hon lirar själv hårt där. Ja. Ja. Det där med tvåstadslösning vet jag inte som sagt var. Mm. Nja. Nja. Ja. Ja. Och, och nu verkar det som det här valsäkerheten. Är... Ja. I mm. USA Tror du det? Ja. Ja. Vi får man se. som händer. Och Donald Trump han pratar om den stora faran det här. Det är inte migranterna och det här. De klarar nog av att sopa ihop ganska fort. Det tror jag de gör i Sverige också. Om de vill ja. Om de vill ja. Och, och det får man väl hoppas eller hoppas inte. Hoppas hoppas. Jag vet inte. Det är, är det för jävla illa så är det ju för jävla illa. Då kan vi inte göra något. Nej, då, går, då blir det så alltså. att det, och men, men det har jag ju sagt tidigare. Alltså jag har alltså ytterligt begränsad lust med, med ja, låt säga... Tråkiga <laughs> <på, laughs> <två, laughs> <med, laughs> ja, ja, säg Två kompanier då. Med, med folk i min egen ålder som har, är krigsveteraner och varit leg och nektare, Ja Sen 80-talet precis, typ, så säger man, 90-talet i alla fall då? Mm. Mm. Som ska härja runt i, i pansarskyttefordon här. Ja, men det kommer ju bli sådär alltså. Oh, nej, det är jag ja, det undviker jag gärna. Ja. Men å andra sidan, som till tröst kan man säga så här att jag, jag tror varken kineser eller ryssar är särskilt intresserade av det. Nej, nej. det tror inte jag heller små med, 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 med avseende på eh, redan gjorda investeringsvolymer Mm. När det gäller då, till exempel PTL och det gäller... Eh, ja, vad ska man säga? <laughs> eh, eh, alltså aluminiumbranschen då, då om man mm. säger Kubal. Alltså. Mm. Och, och det här är ju liksom... Det är ju ingen som är intresserad av att det här ska bli något jävla kaos. -historien. Nej, det är ju det. Men därför kanske det är bättre då liksom att man... man eh, ja det smäller och sen åker vi i alla fall fast för det och liksom. så försöker vi skylla på ryssarna då, då, i, i ja, inloppet här. Då. Ja, men det, alltså, man måste ju lägga in alla de här grejerna i det här. Hur, hur, hur är det här? Vad ska bli? Och, och om man inte gör så här, vad kan hända då? Liksom? För det är helt säkert att det finns mutbara legosoldater. Och, och mm. när det gäller Ukraina så de här lirarna, de är ju inte, slåss ju inte på någon jävla eh, front mot Ryssland, det finns ju inte på en karta liksom. Så är det nog. Det, det där är otrevligt och barskt folk på det viset. Alltså, det, det är inte några smålallare från ett fängelse liksom. Nej. Och amerikanska Skattemyndigheter fick beväpnad förstärkning på 87 eller 89. Så jag kommer inte ihåg riktigt, men jag skrev 87 i alla fall då. Och, och det kan man ju fundera på i det här läget just nu. <här> Mm. Och de, de är beväpnade alltså. Mm. Ja. Vem fan är det de ska granska? Ja, Hur jag vet det? inte om det är Everett Joe direkt faktiskt. Det är jag inte helt säker på. Det är jag nästan helt säker på att det inte är faktiskt. Mm. Ja. Man snackar ju om att de här folkvalda. och Det är ju ändå nere på delstatsnivå det här måste granskas. Mm. Och det är klart att de människorna tänker väl inte ge sig i brorasket. De som är korrumperade och vet att de torskar stort om de blir påkomna kommer inte bara lägga sig ner och visa strupen. Nej, men Nej. så ja. Exakt. Och, och, så vad kan det möjligen vara för någonting? Ja, men det är ju de som har... Ja, det är de som har gjort. Exakt. Exakt. Det hade kanske sett konstigt ut eller inte varit så populärt om Donald Trump gjorde det. Nej. Nu är det i alla fall inte hans problem. Och han kan säkert komma på ett bra sätt att använda dem på en stund i alla fall. Det är mycket, mycket troligt. Ja, Ja, faktiskt. Det, det, det vill jag nog påstå att det var. Ja. Och det, det där är ju lite så där halvkomiskt nästan i, i dagens läge, va? Och, och men är det är inte så många som ser det på det sättet bland kommentarerna eller? Faktiskt. Ja. Mm... Ja, Paolo tycker att det är intressant att se vad som kommer över det där och, och ja, vad kan man använda det här Okej. till? Ja. Alltså det finns lite grann i alla fall så. Det gör det. Men de flesta är ju liksom... Ja, och vad ska de göra? Tvångsvaxa och Ta våra hem i belägring? Någon som vet liksom? Jag vet inte riktigt. Nej, de är inte ute efter average Joe. Nej. Det är inte djupa staten som kör längre. Det ja. och vi, och, och vi visar sig här då att ny dokumentär Columbus var jude och från Spanien. Jaha. <rätts> <på> ja. Vad ska vi säga? Den religiösa judigenen är tydligen hittad. Genom DNA-analys av Columbus kvarlevor har forskare kunnat påvisa att han hade judisk härkomst. Jaha, det finns en judegena. alltså. Ja, och ja, Det står så här också att resultatet är nästan helt tillförlitligt säger Miguel Lorente, mm. rättsmedicinsk expert i denna dokumentär. Så, så ja. nej, men det står det grund i grund det här vet du. Det, ja. Är det faktiskt. ja, och det är inte religion alltså, det är gener som kan visa det. Jag funderar lite på om det här kan vara en del i för det kommer ju mycket judarna kommer Det kommer skyllas mycket på judar och människor som kallas sig för judar har varit inblandade jävligt mycket runt Det tror det är om du tar en folkgrupp och ger dem ett frikort. För dåligt beteende. Så kommer många av dem uppvisa ett jävligt dåligt beteende. Det är mänskligt. Ja. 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 Så. Ja, nej, jag vet. För det, det där är en kuliss som ska rivas och ska, vi ska igenom den också. Många sitter ju stenhårt fast i den här jävla kulissen. Ja. Och sen eh, dog eh, den politiska giganten då. Här var han när han dog. Ja. <laughs> ja, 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 ja. Innan han dog så skällde de så fan och, och så gick han och dog. Och det blev nästan helgon till brittisk media. Ja. Det är väl bara ja, hycklande media. Vad fan ska man säga? Ja, Alex Salmon där och, och mm. Mm. ja, det är som det är. Och eh, sen, eh, ja, den här boken vi läste ur finns mm. diskussioner med innan där. Starka relationer i förändlig värld. Och, ja, det är från Ledarskapspodden. Ja, och, och, Det är mest relationer på arbetsplatsen de pratar om. Ja, och, och man måste börja någonstans. Vi kan inte liksom eh, slänga alla som har gått på universitet i fängelse. Det går inte. Liksom. <laughs> ja, det går, man. Vad fan ska det leda? <laughs> ja, men så. Alltså. Och då måste det ja. vara någon som pratar med bönder på bönders vis i det här fallet när det gäller känslor mm. och tankar kring känslor och så här. Och då får det bli så här helt enkelt. Mm. Och, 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 hon gör det men, bra. Men, ja, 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 både Conny och, och jag känner henne. Jag känner henne kanske lite mer eftersom jag har varit gift, gift med några barn med henne också. Så här, så det mer se vad jag känner, men det gör Ja, hon har skrivit den här boken i motvind kliver ledaren fram också faktiskt. Det har hon gjort. Mm. Den har jag dock inte läst, men den här är en liten bok om relationen har läst. Jag läste den faktiskt ihop med min fru. och läste den också. Ja. Tyckte den var intressant. Ja men det, det, är... Här, det här är ju sådana grejer som alltså det här med ta tankar om tankar och tankar om känslor, tankar om kommunikation och sådana här grejer. Självobservation. Mm, men det. Mm. Utan det så blir det inte mycket med helheten. Nej men så. Alltså. Och väldigt, väldigt många människor undviker det är så mycket de bara kan. Tyvärr. Och Tjodorkovskij en gång i Rysslands rikare man tidigare vd för oljebolag Jokos alltså som producerar 20 procent av rysk olja. Fram till fyra där avslöjade Jakob Rothschild kontrollerade företaget. Men det där är ju konstigt alltså. Det är, ja, jag skulle säga att eftersom man sitter och yrar så här nu då. Så är jag nästan böjlig. Började... Jag känner liksom en är av... Kulissrivning? Ja, ja lite grann så också. Och, och jag tänker nästan alltså att det är lite Bill Browder-varning på den här nu helt plötsligt. Ja, ja, ja. Det, det är lite fine? sådär va? Ja. Det är att eh, vi kan väl tänka oss att han har fått debuten och han inte kan motstånd. Jag tror till och med att Jakob Rothschild... Han kan ha varit med från start. Ja, han... ja. Kanske till och med Rottschild var införstådda med hur det här skulle gå. På ja, mycket. det kan nog vara så. De har nog eh, länge vetat att de inte spelar första fiolen i alla fall. Men så kan man väl säga. Mm. Och, och Zelinski, han är i Vatikanen. Ja. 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 <laughs> jag vet ja. inte, han söker syndernas förlåtelse kanske, vad vet jag. Ja. Och Volle han, han är det synd om nu alltså. Ja, det är Stackars klart. Peter Wolodarski. Och, och det är Bärskrig. det faktiskt. Ja, det det är det. Liksom så. Ja. Problemen för den svenska batteritillverkaren Northvolt hänger ihop med en större europeisk kris och Europa är på väg att förlora ytterligare mark i världen. Och, och, Ach, lo, det, det här är lite grann som regimen i Peking myser när den följer kriser i Northvolt och Volkswagen. Och, Ja, vi har ju talat om bakgrunden i det här med Northvolt Harald Mix, PTL, man bromsar grafitleveranserna från Kina och så vidare. Och det är jävla svårtider i Northvolt och... Men man har byggt stora fina lokaler. Ja, jag, vet, jag har ingen aning om vad det kan bli av det här. Och, och lokalbefolkningen får välja mellan att alla... snart försvinner alla jobb eller också kommer vi att få Många jobb. Ja, vad kan det bli? Ja, det kan man ju fråga sig. Det kan man fråga sig. Ja. Och ja, som artikeln som sådan. Alltså, Volkswagen har under sin 87 år historia aldrig stängt en fabrik i Tyskland. Företaget har varit en symbol för industriell världsklass, garanten för trygga och välbetalda jobb mitt i Europa. Nyligen kom ett omskakande besked, biltillverkarna överväger nedläggningar. Vi signalerar om ett större haveri som löper hela vägen från Europas industriella kraftfält till svenska Skellefteå och den krisande batteritillverkaren Northvolt. Och det handlar ju om det här med den långa, som vi läser från Affärsvärlden. Mm. Och det finns inte så mycket kvar att diskutera efter det tror jag Egentligen, Vi kan inte ligga 30 år efter i, i batteriutvecklingen och sen tro att vi ska konkurrera. Det går inte. Det blir så Ja. Mm. Och när kinesen heter Robin, då måste man faktiskt tänka till lite. Alltså. Ja. Som säger det här alltså. Mm. Ja. Så. Volkswagen ledningen skyller på svag efterfrågan och inflödet av billiga kinesiska elbilar. Med andra ord en blandning av ofördelaktig makroekonomi och strukturella förändringar. Men bakom alla krisrubriker under den senaste tiden finns en större, mer oroande berättelse. Det handlar om hur det skiftande globala klimatet slår mot Tyskland i synnerhet. Och, men också hur, mot Sverige och Europa i, i stort. Alltså. Och då är det dessutom underlivsporslinet på väg till Tyskland. Då. Från... Det har fortfarande ingenting med något skuldmättnat valutafinansiellt system att göra i Petersburg. Nej, det har det inte. Nej. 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 Vid var det många som dömde ut den europeiska ekonomiska modellen som fortfarande vill ha tungt på traditionell industriproduktion. Men tack vare globaliseringen och ett gynnsamt internationellt samarbetsklimat lyckades Tyskland positionera sig som exportmästare i globaliseringstiden. Ja, den här globaliseringen är alltså industrialister alltså som verka på global, internationell skala. alltså så, mm. Mm. Sverige har Globala gjort... företag. Såna har Sverige, det säger Donald Trump. Och faktiskt bland de främsta i världen, säger han till och med. Men vi har inte många, vi har bara en familj som har sånt. <laughs> <laughs> så, alltså. Ja. Så Ja. Och Till och med kapitalister utomlands alltså mm. tycker det är mycket sjukt för ett land att ha en ja. familj som äger 40 procent av mm. börsen. Å alltså äger de hela börsen på andra ställen. Wolodarski säger att den tyska tillväxtmaskinen som hela Europa är beroende av har trimmats in för en värld där inflationen och räntorna är låga. Ryssland levererar billig energi och kineserna konsumerar tyska kvalitetsprodukter. Så fungerade det fram till 20-talet. Den tyska ledare som Gerhard Schröder och Angela Merkel byggde landets strategi på en sån världsbild som var formad av Berlinmurens Berlin, fall och de tankar om historiens slut som då slog rot. Krig hörde till det förflutna. Öst och väst var ersatt av en global marknad. Det skulle nu gå att göra affärer med såväl Moskva som Peking. Ja, kan man ju säga och vilka som gjorde det, det kan man också fundera på. Men när det visar sig att världen inte längre ser ut så påverkas inte bara säkerhetspolitiken. Hela den ekonomiska strategin sätts i gungning. Och det är vad Europa upplever. Det handlar inte bara om gasledningen Nord Stream som har sprängts på havsbotten, En dramatisk symbol för den tyska energikrisen. Efter Donald Trumps inträde i amerikansk politik har frihandel blivit ett fult ord. De geopolitiska spänningarna sliter varje dag på globaliseringen. Och det är fler än USA som återinför tullar, även EU gör det. Men Unionens tullar kommer inte att skydda Volkswagen så länge företaget ligger efter i sin egen modernisering. Svenska Northvolts problem tycks bolaget ha samlat ihop till på egen hand, men bara delvis. Det finns också en tydlig koppling till Europas större utmaning. Volkswagen är Northvolts största ägare. Och i det här läget hade det varit ljusare i Skellefteå om biljätten samtidigt mått bra. Då hade jakten på nytt kapital inte varit lika tung. Eh, man kan ju säga så här, det, på något lustigt vis verkar det öppna för kineser alltså. Som har den teknologiska know-howet och, och, och liksom... Ja, det verkar nästan som det är tänkt helt enkelt. Jag vet inte, men det kan... Så. Nej, men... jag tror fortfarande på slumpen. Ja, nu ställer sig emellertid... I eller istället det mäktiga tyska industrifacket frågan varför företag ska kombinera fabriksnedläggningar på hemmaplan med satsningar i norra Sverige. Ja, det kan man ju som fackföreningsengagerad fundera på. Men nu är det ju så här att det här är ett större spel än bara gälla Tyskland i det här. För, för Tyskland måste också bli av med sina delar av den djupa staten. Oh, ja. Och de är så långt ifrån att kunna hantera det så de får fan med Norge att framstå som jävla snabba i steget. Och Det, det får man ändå konstatera. Så att, ja, de är, norrmännen har ju faktiskt blivit jävligt snabba de sista två åren. skulle jag säga Det är en jävla skillnad. alltså Bra jobbat, Norge, kan vi lägga till i det här. Mm Ja. En sak som alltid har förvånat mig lite faktiskt med Tyskland och just Volkswagen, Volkswagen. Det är ju att eh, Volkswagen är hyfsat hårt förknippat med Hitler. Hitler ja, ja, precis. Mm. Mm. Så att det, att det överlevde och dessutom är då... Ja, jo, men det, det, här visst, med, det här med antitrustlagarna och Truman ja, ja. och, och det I dagens läge det är ju som... Mm. Ja, det får ju Estonia-utredningen att framstå som seriös. Liksom. <laughs> Ihop med Passmutredningen. Ja, men precis. Alltså. Mm. Ja. Varken Kina eller USA spelar längre den globaliseringsmarknadslogik. De öser ut subventioner, bedriver en interventionistisk industripolitik som vi kan tycka är felaktig och mm. skadlig. Ja, det kan man ju tycka om man är svensk, men är inte så många andra tycker så då. Men den har stora konsekvenser även för vår ekonomi det har inte varit så svårt att vara politisk ledare på länge. Alltså all respekt för de utmaningar som statsminister statsministern och Scholz står inför. Och Olof har i alla fall valfuskat en hel del, Det tycks ju framgå. och är kompis med Magdalena. Och, uh, Värde Ulf han har ju i alla fall ett, haft ett finger med i barnhandeln. Det är helt säkert också. Och de är pressade båda två högernationalister, jag tänker så. Men hon Wagen knäckte inte, hon vänster hon! Hon är, hon är jävligt vänster. Är hon. Ja. Hon, är, hon är kanske så långt till vänster som hon har halkat över mm. på högersidan. Men sen så har, har han läst till någonstans. det så här. Men för första steget till att hantera Eller till att hantera kriser alltså ja för att kunna mm. kanske man ska säga då, eh, ja framgångsrikt är att förstå vad de handlar om, man måste ha en problemformulering värd namnet alltså. Ja, sen formulerar man en strategi och adresserar de problemen och agerar utifrån den. krig de har redan fått Europa att begripa vad Ryssland är för sorts för granne. Jag tror det var Peter Wolodarski och medierna som hade fått folk att, att få en uppfattning om det där. Jag tror inte Ryssland själva sagt så mycket men det kan ju vara fel. Den skiftande mm. geopolitiska situationen i världen bör också få oss att inse att den tidigare tillväxtstrategin var tänkt för ett annat globalt klimat. Vindarna har vänt. Den kommunistiska regimen i Peking måste skratta hela vägen till partikongressen när den beskårar hur villrådigt Europa agerar. Men nu är ju... Det är så att djupa staten finns inte i Volle Stolles alltså, värld medvetandet. Det kanske han gör i och för sig, men han, han kanske spelar teater, det ska inte jag säga något om. Men... Och där... Det är ju det jag sitter och funderar på ja, alltså, ja. det, det är som vanligt, tror han verkligen på det här själv som han skriver? Det är bara att beklaga honom. Alltså. Ja. Jag hoppas för hans egen skull att han inte tvingar att skriva det här. Ja. Och det som man skriver här med första steget att hantera kriser framgångsrikt och förstå vad de handlar om. Ja men då kanske vi skulle ta tag i det här med det valutafinansiella mm. systemet. Inte minst då som du skriver om ekonomiska strategier och grejer. Mm. Jag får ju bara lust att skalla människor när jag läser sånt här. Ja Det kan man få. Ja Som sagt Ja Jag vet inte nu menar jag i alla fall, och forskare menar nu när det här kommer den här rörlighetsdelen då alltså. Och alla resor börjar med ett första steg. Man kan alltså inte begära det här att de här forskarna själva ska ha självupplevda erfarenheter av de här frågorna. Det är ju är li lite av psykologer på det sättet. Ja, precis alltså. Det är ju lite så alltså. Det, det blir ja. så jävla dumt alltså. Och det här går inte det, det kommer man. den ängströmmen kommer man inte runt alltså. Mm. Har man ingen känslomässig, alltså neurologisk förståelse för funktioner ja, och hos antagonister och synergister i de här sammanhangen då är man helt ute och reser alltså. Mm. Det, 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 det går liksom inte ens att... Vet man inte vad som gör vad genom ett rörelsesegment eller ett rörom, rörelseomfång. Hur respektive antagonister och synergister kopplar i och upp, kopplar ur. Och det här med liksom, hur rör sig skulderbladen så här? Då då, liksom. Rör de sig så här också kanske? Ja. Och så där också? Jag vet inte. Det kan ju vara så. Det, då blir det ju liksom tredimensionellt. Har man inte ens, har man inte ens koll på, så att man, man kan spänna musklerna runt skulderbladen? Ja, då kanske man inte ska komma och uttala Som olika... Ett enkelt test. Jo men det är ju jävla skillnad om man knyter handen eller inte när man roterar underarmen. Sträcker man på fingrarna så här, då blir det en helt annan fråga. Men äh, de kan, Det är det som är så fantastiskt i det här. De kan liksom aldrig göra någonting ordentligt av någon enda eller någon anledning. Och det den för... det, är ju som är, ja. det blir fan bara av och hela skiten alltså. och, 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 ja, visst du. Och, och, och drar det aldrig till vägs Ja. Det här, liksom. det är... Och, och, och nu menar forskare då, bakom en studie publicerade Scandinavian Journal of Medicine and Science Sports även att vighet, alltså rörlighet i musklerna då och framförallt brist på sån har betydelse för livslängden. Nej vad konstigt! Bröstryggen alltså. Han alltså! Ny forskning. Jag vet inte, ni mm. har ju sett mig tjata om det här i alla fall en bra stund. Och nu har ny forskning visat. Ja, ja. Det är konstigt som det är fan. Det är la när forskningen kommer i kapp. Jag ja. var glad. Ja. Och det är första gången som sambandet mellan fysisk flexibilitet bedömd genom flera olika ledrörelser och risk för förtida död kartlagts i en vetenskaplig studie. Ja, kan det vara så att den här inlagringen av metaboliter inte är så där jävla hundra? Och, och man kan säga så här, om man har dragit bort för stora delar på en, en och samma gång en dag till exempel. Då kan man få sensationella upplevelser, jag kan garantera det. Alltså. Boba, så det är. Men problemet är ju som sagt att om man inte har tillräckligt mycket muskelmassa för att ens börja. Det finns ju ingen, det finns liksom ingen mening. Du, kommer, du är för sent ute liksom. Ja, då går det bara åt ett håll. Det kan inte gå åt annat håll. Så. Och ju tidigare man tar tag i de här frågorna desto bättre blir det naturligtvis. Ja, som sagt, det där är någonting som kommer att bli väldigt, väldigt, väldigt stort i vad som kommer faktiskt. Och ja, ja man har kunnat bekräfta alltså att flexibilitet är en fysisk hälsovariabel och vår studie visar en tydlig koppling till de mest objektiva och relevanta hälsoutfallet naturlig dödlighet, säger han till Nyheter på länk från Copacabana när han dricker en Pina Colada. Nej, det <går> står inte det. Med. Ja, hur som helst alltså. Det här är... Man måste börja någonstans så det här är någonstans alltså. Och sen kan man väl säga så här att det, har man inte någon sån här jätteidé om rent känslomässigt, alltså upplevelsemässigt. Vad som händer var, då vet jag inte. Då tycker jag man ska hålla sig det, det, hur, ja, hur ska man förklara ja, man det? Tyst. Ja men det här med att förklara färger för en färgblind som själv, ja. när man själv är färgblind är det jättebra liksom. Mm. Eller? Det blir inte ens bra om och, och man är inte är färgblind. Springa runt, och, springa runt och förklara för världen hur, hur den ser ut liksom när man är blind själv. Ja. Och Ja, aktiv rörlighet, man definierar lite olika begrepp då. Aktiv rörlighet syftar på rörelse som fången person kan uppnå i en, en led genom att använda sina egna muskler. Men det är det här liksom att det är det är här som neuromuskulära intelligensgrejen alltså. Alltså Kan man inte ens spänna sina egna muskler, helvetes jävlar alltså, då är det jättesvårt att Liksom och Sven Andras. Def, def, ja, det kan man säga också. <laughs> att definiera rörelseomfång i förhållande till ledrotationer. Ja. Då måste man ha det. Man kan ju säga så här, det här känns ju mest som någon har berättat för dem. Hur det här är. Det är inte så att de har kunnat ja, greja det måste, själva. Liksom. Teoretisk ja. kunskap, som mm. ja, papegojkunskap. Ja, det är lite sådär alltså. Mm. Faktiskt. Mm och man kan säga så här, så länge man håller ja, de neurologiskt muskulära funktionerna vid liv eller utvecklar dem så kommer det så att säga inte gå dåligt. Nej, så är det också. Det är inte sämre det är helt säkert. Ja, för mig är vighet och kondition nästan ett karaktärsdrag. Jag vet inte. Hur kan man vara så jävla dum som man menar det, vad man säger där. Är det, är det många som känner att gubbarna i elljusspåret i 50-60-årsåldern är jävligt viga? Allihop har det, det, det berömda löparknät eller något sånt där. Man bara... Åh. Man är inte ens lyckats stretcha alltså antagonisterna på, i, i benen alltså. De stora musklerna där. Tillräckligt mycket för att inte knäskålen ska vara spänd. Alltså så, så säcken börsan under, hamnar i, i knät så det blir det ingen smörjning där alltså. Men det, det, när man inte ens har lyckats med det. Här. Nej, men kondition, ja, de flåsar runt där mil efter mil efter mil. Levande, som jag vet inte vad. Det där är lite konstigt. Faktiskt. Ja. Mm. Men, men det måste börja någonstans och nu börjar till och med Dagens Nyheter här och ja. Sen kommer Dick Harrison där om Opiumkriget. Mm. Och jag vet inte vad jag ska säga. Det har, ni har ju hört mig orera om det där fler än hundra gånger. <hör> så det vet jag inte riktigt men... men... Man kan bara konstatera att tänka sig att det kommer upp här i media och så mm, sådär. Mm, mm, mm. På, på en söndag som söndagsläsning. Ja, och som sagt vad vi har pratat om det är hur det hänger ihop med det. Mm. Ja. För, Storbritann nu, nu för Storbritannien var narkotikan ovärdig. Eller hade man äntligen en produkt som, fanns, som det fanns en marknad för i Kina. Och det var inte så att man försökte öka efterfrågan genom att göra dem mer beroende. Då hade man ingen Nej, nej. Man hade... Marknaden fanns där och de bara upptäckte den. Så de bara ja, tillfredsställde ja, sig. Alltså. Mm. Och nyckeln till den storskaliga brittiska opiumhandeln var, var Indien. Alltså. Sedan East India Company över hela subkontinenten var det lätt att organisera transporter från Bengalen och Gangeslätten till Calcutta och vidare runt Sydostasiens kuster. East India Company tog rask kontroll över många vallmoplantager och gjorde stora vinster. Många, säg alla. Ja, följden blev... <laughs> då ville de inte ha konkurrens? Nej, jag tror inte, alltså, inte en stor, de det. Inte ens stor var de intresserade. Följden blev ett hastigt växande opiummissbruk i Kina och nu reagerade myndigheterna. Från 1780 infördes allt fler regleringar och förbud. Britterna svarade med framgångsrik smuggling och de kinesiska opiumhandlarna mm. som sålde drogen vidare inlandet hjälpte dem gärna. Det är de här mothandelsparterna som, mm. som lever kvar än idag. Alltså, det djupa staten sitter i välgrundad där. Men just idag ska jag väl inte säga att den sitter så välgrundad, men den har gjort i alla fall. I takt med att amerikanska opiumhandlare började sälja sämre men billigare opium sjönk dessutom priset med lätt förutsägbara konsekvenser. Då. Ännu fler kineser blev beroende. Och, ja, på 1830-talet när britterna exporterade omkring 1,4 miljoner kilo eh, opium per år, alltså 1,4 miljoner kilo. 1, 4, ja. Det är rätt många kilo det. Ja, tusen kilo i ton så. Ja. Det är några ton i alla fall. Det är några Men jag undrar ton. om det räcker ja. Nej, det tror jag inte. Nej. Jag tror att det är tilltaget underkast. Men ja. spelar roll. Ja. Det var stora jävla mängder. Ja, kejsaren och hans ämbetsman fick nog i alla fall och, och tog allt större kraftdrag mot låghandeln och gick till direkt aktion mot brittiska köpmän och deras varor. Kinesiska narkotikasmugglare och försäljare dömdes till döden. När myndigheterna dessutom lät förstöra brittiska opiumlager i Kanton svarade Storbritannien 1839 med krig. Det var egentligen två krig. alltså, ska man säga. Ett tog ut slut 1946 och det andra tog slut 1948. Den väpnade konflikt som gått i historien som opiumkriget är en milstolpe i imperialismens blodiga historia. Det framkom, framkom omedelbart att Europa hade sprungit förbi Kinas militärteknologiskt. teknologiskt. Skriget utkämpades huvudsakligen vid kuststäder där de brittiska förlusterna var mycket små. Även när kineserna var kraftigt numerärt överlägsna segrade britterna påfallande lätt. Det. det var inte ovanligt att tusentals kinesiska soldater drevs på flykten av hundratals eller blott dussintals britter. <här> ja. Det finns egentligen bara en sak jag vill höra i den här artikeln men jag tror inte det är med. Vadå? Min son på Gardell? Hon Nej, honom de här avtalen skrevs då. Det var ett land som släckte in och skrev också. <laughs> mm. det <var> ju det. <laughs> Utan att vi friat. Ja, jag misstänker att den detaljen är inte är med jag tycker. Nej. Nej, det är den inte. Ja. ja. Den inte ja. ja. Och, och som sagt. De provocerar ju fram det här och sen fick de ju kineserna ge sig alltså. Mm. Och, ja. Och de vägrade i det längsta acceptera att Storbritannien utgjorde större bekymmer. Istället så ja, beskrevs de brittiska soldaterna som simpla banditer. Så sent som i maj 42 sökte kejsaren få ämbetsmännen att berätta för dem var Storbritannien låg någonstans. Alltså. Mm. Det verkar som att man hade en rätt så stor korruption på halsen. Varför britterna mm. sålde opium? Hur kunde det komma sig att de hade en 22-årig kvinna som härskarinna, drottning Victoria och så vidare. Många av de krigsrapporter som cirkulerade i Kina var groteskt felaktiga nederlag som osynliggjordes och, och segrar uppfanns. Det hjälpte inte att kejsaren insåg bluffarna och sina underordnade. Slutet på historien är välkänd. 42 års fred tvingade Kina avstå Hongkong till Storbritannien, öppna fem hamnständer för europeisk kommers och betala skadestånd narkotikahandeln att du över jordens största stat. Ja, ja det tog djupa staten verkligen strupgrepp på Kina. Ja det kan man säga. Det mm. kan man absolut göra. Och som sagt två gissa vilka som var med ända från början. Mm. Ja och så har vi en drapa om Nobelpriset men jag vet inte det verkar ju som att man flaggar för att det här kommer i alla fall inte finnas kvar i sin nuvarande form och tappning. Men... Så kan man absolut se den här artikeln som en signalering. om den. Ja, praktiskt. Mm. Det, kan. Det, det kan man nog säga. Och inte med emot. Ja, emot är bra. Det är inte Det folk, alltså, men det här är ju ren jävla opinionsbildning. Och mm. det, ska, det ska väck. Ja, lite grann så. Mm. Och, och sen kommer vi på någonting som är viktigt och det blir väl lite mot slutet så här vi gör det då för ja, i tiden är jag alltså... Mina argument är öppna för alla och kan bedömas av var och en. De framför sin anda som i vart fall inte vanärar sanningen. Och, och det kan man ju sympatisera med det uttryck. Då har man väl gjort så gott man har kunnat i alla fall. Mm. Mm. Och styrkan i USAs om er så kan fan ingen begära om. Vad, vad gör det för något? Jag ser bara tog, tog min penna. Aha. Styrkan i USAs konstitution är att den överskrider historien och moderniteten. Att den inte kommer av ett historiskt förhållningssätt utan ett filosofiskt. Och, och det är ju det där. Det handlar om självbetraktelse. Det gäller att ta ett steg från den här filosofiska materialismen till att bli mer filosofiskt idealistiskt orienterad. Det är en, en tanke om Intellect en tanke alltså. Ah, ja, inte det att alla, ja, inte att alla ska ha si eller så materiellt alltså. Utan det kan, så att säga, i huvudsak ska det alltid bli bra givetvis men, men ibland så måste man så att säga finna sig i att alla inte riktigt är med i matchen. Och då går det inte att göra så där för då blir det bakslag. Liksom. Mm. Ja, Amerikas förenta stater bildades vid upplysningstidens höjdpunkt. Två år efter franska revolutionen och då tänker man ju då liksom att men vänta här, det var 1789 och det andra var 1776. Men det var inte de här Förenta staterna som första 13, det var inte då, men det framgår här snart. Ja, Efter franska revolutionen och med tre århundraden i ryggen av tänkande utanför trons och det knäsatta traditionernas häng. De brittiska rötterna gick visserligen tillbaka till Magna Carta på 1200-talet, men nu skapades den första stat som uttalat byggde på en förnuftets idé om det bästa styret, snarare än på historiens långsamt framväxta former före. Den nya republiken kom tid inte ur en revolution, utan en reform. När konstitutionen tog form under sommarmånaderna 1787 hade man i nästan tio år efter dem, att de 13 kolonierna genom självständighetsförklaringen brutit sig loss från det brittiska imperiet, det var alltså frihetskrig i det första, och eh, levt med ett löst vänskapsförbund av stater reglerat under fördraget The Articles of Confederation. Först att betonas i fördraget är delstaternas oberoende. Eh, ja. och, och först att betonas i den nya konstitutionen är suveräniteten hos unionens lagstiftande kongress. Alltså motsatsen till delstatssuveränitet. Syftet, syftet var en politisk union som bättre kunde efterleva självständighetsförklaringens stolta proklamationer. Och en liten grupp politiska tänkare hade förutsatt sig att forma en mer fulländad union. I en och samma intellektuella rörelse skapade de republiken och den grundlag som amerikanerna antingen håller som helig eller tycker det borde ersätta något mer modernt och progressivt. kanske, ja. Den rasande polariseringen i dagens i USA går inte sällan tillbaka på frågan om konstitutionen. Även i förment sansade sammanhang framförs som fakta det osakliga och bedrägliga påståendet att konstitutionen ger uttryck för vit överhöghet. Ja, vem är det som som för det, då? Tror jag? Mm. Just den nya republik republikens modernitet åberopades för övriga av det skapare. Alexander Hamilton sk beskriver hur den föreslagna konstruktionen följer av helt nya upptäckter inom statskonsten som inte var kända av antikens politiska filosofer. Och James Madison diskuterar vad som är den främsta uppgiften för ett modernt styre. Och det här ja, är väl men... det... Ja, ja, ja. Hälsa. Mm. ja. Och det här är väl det vi brukar prata om då, styrkan i USAs konstitution alltså är, är ju dock att den överskrider historien och moderniteten. Att den inte kommer av ett historicistiskt förhållningssätt utan, ett, utan av ett filosofiskt. För Förvisso sprunger ur den moderna erans tänkande, krass empirisk världsbild som börjar med Machiavelli och Hobbes och fortsätter med upplysningsfilosoferna. Men den knyter också an till en äldre politisk filosofisk övertygelse om att mänskliga samhällen inte finns till enbart för att skydda människan från våldsam död, utan mer för att värna hennes möjligheter till ett gott liv. Och I det här kommer då liksom att den mänskliga utvecklingen den kan bara ske genom att individen utvecklas i det här och nu har vi kommit fram till den punkten där vi måste ta ett steg i det här. Vi kan inte vara filosofiskt materialistiskt orienterade utan vi måste bli filosofiskt idealistiskt orienterade i det här. Alltså, ur en tanke om en tanke. Grunderna var tillräckligt mycket aristo, Aristoteliker för att tro på oför, oförstörbarheten i det rätta och sanna. Och eh, alltså vann sanning som verklighet. Alltså och anser att det existerar en politisk ordning, frihet under lagarna, som även för eftervärlden vore den bästa bland de möjliga, såvitt man kan bedöma. Då alltså. Sökan efter den förnämsta regimen slutade därmed i Amerikas Förenta Stater, en kommersiell republik ägnad den människa som finns, inte den som borde finnas. Förhoppningen var storslagen men realistisk att främja lycka och välstånd utan att en bättre människa först behövde födas. Men 13 tillägget 1865, där slaveriets grundlagsvidrighet fastslogs, kvästes slutgiltigt på det gamla fördragets för, möjlighet att genom hävdande av delstatssuveränitet gå emot republikens principer. En ond praktik förgjordes av en god idé. Konstitutionens och självständighetsförklaringens idé. Endast för renodlade materialister kan det här vara ov oväsentligt. De som menar att idéer är myter att genomskåda och finner en rättvis stat först där alla mänskliga skillnader har utplånats. Och det är så att säga inte riktigt aktuellt som jag ser på saken i alla fall. Det tål att betonas att Förenta Staternas bildande är tätt förbundet med förekomsten av en fri och frimodig press, en vital opinionsbildning i skrift, där argument ägnar att klargöra möts och konkurrerar. Då grundlagsfäderna samlades i Philadelphia 1787 hade statskonsten flertusenåriga anor. Statsmän och filosofer hade stött och blött fördelar och nackdelar med envälde. Tyranni eller monarki, fåtalsvälde, ol oligarki eller aristokrati, flertalsvälde, flertalsvälde, direktdemokrati, blandvälde och inget välde alls, anarki. De amerikanska grundarna hade studerat dem alla och sammanfogat insikterna i något helt oprövat. Ett republikanskt styre över en vid, ett vidsträckt territorium där majoriteten bestämmer genom valda representanter men med tydliga begränsningar i vad minoriteten får utsättas för. En, de här, rättigheterna alltså. en ordning av strikt förutsebarhet och gällande statens beskaffenhet men tillåtande och oförutsebar gällande samhällets. Strukturen skulle ligga fast på det att innehållet, det dagliga livet i republiken, gav rörlighet och framåtrörelse. Ja, och då har vi kommit dit vi har kommit i det här. Hur mycket ska någon få äga till exempel och varför? Och vem bestämmer det? På vilka grunder? Den här klassiska stora, mm, Den nya konstitutionen väckte motvilja och det var långt ifrån självklart att den skulle ratificeras av delstaterna som i och med en måste underordna sig centralisering. Grundarna behövde således övertyga om det riktiga där i. Alexander Hamilton från New York gjorde då det man gör i en liberal demokrati. Han tog till pennan. Han gjorde inte upp en brasa av the articles of Confederation och ställde sig inte i Central Park och skrek ut sin frustration. Han gick ut på den offentliga arenan i form av tidningsväsendet och underkastade sig disciplinerad argumentation i skrift, där han noga redogjorde för, ta ta för tankesteg och slutsatser. Mina argument är öppna för alla och kan bedömas av var och en. De framför sin anda som i vårt fall inte vanärar sanningen. Det jag började med alltså. Mm. Det som stod på spel var enligt Hamilton frågan om huruvida mänskliga samhällen klarar att styra sig själva genom förnuftiga val eller om deras politiska ordning är dömd att vara beroende av tillfälligheter och yttre krafter. Ja. Inom kort fick han med sig juristen John Jay, också från New York och James Madison från Virginia. Fram till augusti 1788 skrev de sammanlagt 85 tidningskorta utläggningar till stöd för den nya statsbildningen. Texterna samlades i en bok under titeln The Federalist Papers och sen dess och har sedan dess betraktats som ett dokument av format inom politisk teori. Det tål att betonas att Förenta Staternas bildarna är tätt förbundet med förekomsten av fri och frimodig press. En vital opinionsbildning i skrift där argument ägnar att klargöra möts och konkurrerar. Det är inte riktigt så vi har här. Alltså. Värt att notera är också att grundarnas förtrogenhet inte bara med statsskick som hade prövats utan också med statsskick som endast hade tänkts som Rousseau, Rousseaus Anarkokommunism och Platons himmelska republik. I dessa imaginära, imaginära ordningar klarar ingen verklig människa att leva. Medan USA, hur galet landet än kan framstå, bevarar sin tjuskraft ännu efter 250 år. Det sker inte trots dess filosofiska grund utan tack vare den. Och, och, för svenskt vidkommande har vi ju inte någon... Alltså det som går bak till Axel Oxenstierna har ju inte så mycket filosofisk bäring. om man säger som så. Ja, det, är... det är dock materialistiskt sådan. Ja. <laughs> ja, jo. Åh <då. laughs> oh, nej. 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 Det är nej, fan nej, som nej, det är. Nej. Nej. Det är det. Ja. Och som sagt, Alexander Hamilton kallade det politiska partier för den mest dödliga sjukdom som kunde drabba ett folkstyre. Säger du det? Ja, det tror fan det. är Eftersom det är partisering. Det är alltså söndring. Ja. Så, ja. Ja. och Jefferson han sa så här... Om en nation förväntar sig att vara okunnig och fri i ett civiliserat tillstånd varnade han då, eh, så förväntar ni sig något som aldrig har funnits och som aldrig kommer att finnas. Nej, mm. Det kommer alltid finnas outvecklade människor som är beredda att göra vad som inte går i linje med vad som utgör allmän nytta. Det kommer alltid finnas någon som tänker med på sig själv än andra. Mm, men så. Mm. Inte som en svenska. Sköter själv och skiter i andra. Det, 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 det är det som är så... Ja. Ja, ja. Ja, ja. Mm. ja. Sen är det ju det där med... Ja, det där med... Tänka mer på sig själv andra. Du måste ju ändå tänka på det här. För om du tar hand om dig själv så kan du inte tänka på andra. Så. Nej, så är det också. Mm. Men det där har ju... Ja. Mm. Det är som vanligt alla de här sakerna. Är... Fan. Man får sätta fingret på, fingrar på dem och reda ut dem lite. Inom. Ja, men lite så. Mm. Så är det ju. Och eh, om du kunde välja en världsledare eller en, en ledare. En världsledare då. Så har man radat upp fyra stycken så här som faktiskt allihopa är emot den djupa staten. Det är ju lite komiskt. Ja, det är det. det, är det. Och extra komiskt blir det ju att Netanyahu är en av dem. Ja, precis. Ja, det är konstigt. Mm. Ja, det är mycket teater alltså. Och... Eh, det är väl inte mycket annat. Nej. Faktisk. Det är ett skådespel. Ja. Mm. Och... Grejen är bara att vi inte är passiva aktörer eller vi kan välja att vara men... Du kan aldrig vara helt passiv bara det faktum att du existerar gör att du är en aktiv aktör i det här skådespelet. Ja, så är det ju. Det går så liksom frågan inte. blir hur mycket ansvar du tänker ta för dig. Ja. det. Ja. När NATO och legelsoldater ställs mot nordkoreaner i Ukraina. En ny fas har inlätts. Det kan man ju säga att det har. Det kan man säga. Mm. Ja. Faktiskt. Faktiskt? Ja, det måste jag ju erkänna. Det var någonting jag inte såg framför mig för tio år sedan. Jag började med det här att Nordkorea skulle slåss i Ukraina. Nej, <laughs> nej. Ja, ja. Ja, det är, ja det, är lite, det är lite som det är, ja precis. Och Jennifer Granholm är i ropet här då som energiminister och. Mm. Mm. Ja, det där är ju lite sådär kanske. Det där vet inte jag om vi behöver säga så mycket om hennes elbussar och allt vad det är faktiskt. Robert Nej. Vi har ja. sagt, sagt äh, grejer om henne förut. Ja, faktiskt kan man säga. Mm. Och vi kommer på bild i Aftonbladet där. Ja, ja, visst. Så ja. Är det. Mm. Tobias skänkte en tavla till någon rappare. Mm. Det här Ordai där som står där är ju liksom. Ungef det, är det är samma konstnär. Ja, liksom. det är jag. ja. Ja, det är lite mm. sådär. Mm. Är Jaha. Eh, Donald J Trump ja. ja, jag vet inte. Som sagt, vad händer där egentligen i Ryssland eller i USA? Det, ver det verkar ju precis som att det liksom... Det kan inte vara så där skitlångt kvar innan Kamala tröttnar helt enkelt. Det... Nej, hon får ju verkligen lupa gatlopp nu alltså. Ja. Mm. Det, skulle kän det skulle känns lite grann som att krigsretoriken kommer att blomma ut. Ja. Mm. Hon kommer få stå där och det är krigsretorik i luften. Mm. Hon stod där med sina jävla ordsallader och sitt fnitter. Mm. Och Donald Trump kommer ställa upp på en intervju med Joe Rogan han har han sagt. Vi ja. är naturligtvis slagna till häpnad över detta. Hade väl aldrig kunnat föreställa oss. Nej fan heller alltså. Ja. <laughs> Jag vet inte. Faktiskt. Ja det är, ja, är väl ungefär så det Och det här, de här... Ja det här med att han hade... Det var ju det här med rättsprocesser där ja. Just det. Trump ja. Ja. Mm. ja det var ju det här där banken hade fått betala, övervärderat, ljugit om den ja, ja, ja. och fått ett ja, ja. lån och banken var nöjd alla var nöjda utan domaren då. Ja, visst. Det, det, det gick ju till och med så långt så att de, de, de advokater som hade fört fram det här så... De, Demokratiska advokater. <laughs> ja, de till och med vädjade nästan till domaren om att de hoppades att det inte skulle bli några repressalier för deras del för att de hade fört fram det här målet. Så jävla väl var det. <laughs> Exakt alltså. Mm. Det är helt jävla makalöst. Det är det. Ja, faktiskt. Och inte ett ord i svensk media. Alltså. Du, det, som... det här var ju någon grej som jag tyckte var roligt. Uh, mm. Vad heter hon? han? Uh, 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 han och Rönne. Vad heter han? Bergmark och Rönne. Bergmark, ja. ja Bergmark. Mm. Så. Det där var ju roligt, alltså, med, med Paul Jonsson som förklarar krig mot Kina. Men, men alltså, det där var ju liksom... Eh, ja, faktiskt. Jag ska inte säga, men... Ja. ja. Det känns som att de visste vad de gjorde där. Alltså. Det var ett överspel som hette duga. Det du? Ja, det var helt... Jag tänkte att det där kommer ju ingen tro på, men det var meningen. Alltså, så alltså men det måste ju låta så, för det, alltså, vi kan inte dra det, det är ju ingen som tycker... Bland det publiksegmentet så är det ju ingen som uppskattar dig och mig. Det är bara att liksom, acceptera. Mig <tog> gillar det. Ja, <tog> ja jo, naturligtvis. Men de gillar inte mig i alla fall. Så är det. <tog> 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 <Ja>. <tog> och, nej, du är ja ja. Och det där, men det där tycker jag var liksom lite värt att tänka till alltså. Och mm. det, det här med Kina då kanske man ska lägga in i den här ekvationen då. Så det här PTL-företaget, det kanske ska tänka lite på eh, ja, batteriföretag i Skellefteå och, och och Kanske tänka lite på sådana här grejer. Det alltså. kanske är att kineserna har öppnat upp på Midlanda där gamla lokalerna där och så vidare. Och så vidare. Så han var inte dugg orolig för ISPs utredning, Johan där. Johan. Var han inte. Nej, det var han inte. Nej. Nej. Johan från Wuhan. Ja. Nej. Ja, det är lite speciellt alltså. Mm. Och, och, och sen kom det ju så jättekonstigt det här, det här med att Finlands NATO-inträder och innan då så hade landsambassadör i kontakt, eh, varit i kontakt med ex-presidenten Trump för att försäkra sig om Trumps stöd. Alltså. Och, och det här blev ju mm. jättekonstigt alltså. Framförallt mm. tycker jag de borde skrika bort USA, med den här Logan-akten finns mm. inte längre. Då, Nej, det verkar inte så alltså. Mm. Eller så och ja. Precis som den nämns i artikeln så alltså, det är ju inte bara finnar. Det är ju massa världsledare som har varit och hälsat på Trump. Ja, faktiskt. Allihop alltså. från, ja, från Bibby liksom. Ja, ja, jättekonstigt alltså. Verkligt. Ja. ja. Och, och, och Finlands ambassadör är alltså inte den enda utländska diplomat som har kontaktat Donald Trump trots att den saknar en formell utrikespolitisk roll. Statschefen från Ukrainas president Uh, ja, Polens president Andrzej Duda där, och Israels premiärminister Benjamin Netanyahu och några av dem som nyligen har besökt Trump i hans hem och, och i Florida, resident Mar-a-Lago eller Trump Tower i New York. Ukrainas president alltså, ja, under ett möte med, med honom då på bild. Också. Det där är ju jättemärkligt. Ja. Och Många tidigare presidenter bibehåller kontakten med världsledare anses Trump. När historien är o, eller ovanlig alltså. Den är ju det. Ja. Konstigt alltså. Ja. Det vita huset. Trump drev vita huset som en diktatur i Mellanöstern. Så de här handlingarna ligger i linje med det alltså. Ja. Ja. Ja, ja, det, det, det är som det är nu alltså. I hög grad. Mer Och Och Ja, och Finland... Ja, ambassadören här uppges ha besökt Trump i hans hem i Florida. Hembesök och allt det. det. är ju väldigt märkligt. Alltså. Mm. Jag vet inte. Speciellt. Ja. För det, är all... och det är inte minst, det blir mindre speciellt när både DN och äh, Svenska äh, Dagbladet skriver äh, om det. Som... Äh. Man får ju nästan intrycket av att man fram att fram han faktiskt bestämmer en hel jävla massa saker. Så inte... Utan att säga det <laughs> bestämmer då. Mm. Ja. Alla, alla, alla förstår nog nu att det är inte är underlivsporslinet utan det är ju kamelen. Mm. Ja. Ja, just. Just Ja, men så alltså. Ja, hur är du. Är vi därmed alltså? Faktiskt. Där, därmed jämt, alltså. ja Och som sagt, pappren, ja Då är vi runt. Det är vi faktiskt. Ja, kära vänner. Ja. Veckan är igång. Och Det kommer, ja, den är det kommer att bli åka av. Och eh, mm. ni ska ha det absolut största och tack för att ni utgör den förändring vi vill se i om vår omvärld. Och för gåvor på Swish och Patreon, att ni fördjupar på kronoberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Och med det så önskar vi väl då er en trevlig kväll och så hörs vi med det senast på onsdag. Soin, c'est marrant.